Hörni, jag drar och snackar lite då. Tack för natten hörni, nu är det... Skrek. Svårt att hitta rätt ny idag. Hörni, det har varit en bra natt. Det är svårt. Lycka till med matchen nu, så hörs vi om några timmar. Det kan bli trevligt, kanske. Här är min gubbe. Min gubbe. Ja, jag vill bara att du ska veta vart du är på väg, Tobias. Va? Okej. Jag känner redan nu att vi kommer behöva flytta runt lite. Var är musen? Jag tror att det är den. Det är den här. Jag tror att vi kommer behöva flytta runt lite kameror här sen. Vi får se. Vi löser det med tiden. On the fly. Men nu är det new game, va? Exakt. Lite ljud i det där också. Anton? Nej, det gör det inte. Har ju streamen ljud? Ja, visst hör ni som tittar. Ni har väl ljud? Det tror jag. Så, då kan du bara fylla igång ett new game här. Begin your adventure. Nu ska vi, är den här kameran som är lite... Man ser din stol här. Man ser min stol. Här. Det är jag som ska skotcha. Går det? Fast då har jag... Vänta, så här. För vi får fippla lite här, va? Yes, vi hör. Undrar man kan... Varför kan du... Jo, där. Vad jävla väck. Kommer du tycka att det är jätteroligt att titta på oss med delay? Nej. Nej. Jag kommer ju titta där, men jag vill ha chatten här. Ja, förlåt, jag ska bara fixa en snabb grej. Vad har hänt nu? Nej, vi ska bara ändra så att det står Monster Hunter World på Twitch också. Ja. Sisters and brothers of the fifth. It's time. Ja. Vi kan inte få ljud. Never was much. Nej, tyvärr. Du kan få lite delayat ljud på streamen där du även hör dig själv. There's no turning back. The next ground your feet will touch will be that of the new world. If any of you have lost your nerve, then step away now and let no one judge you. Okay, för de som då... Very well. Then sail safe and strong. And may the sapphire star light your way. Vadå släpp? Men nu, jag vill inte se golvet. Så, nej. Alltså den här, nu ser jag mikrofonen. Ja, men det är ingen fara. Eller partyhatten. För oss då som har dålig koll på Monster Hunter-universumet, vad är det för värld? Ja, alltså det här är ju en fantasivärld med diverse djur och drakar. Och du är en jägare. Ditt jobb är att jaga de här djuren. Och det som är spännande här då är att man sitter på en båt på väg till The New World. De har alltså upptäckt någon sorts ny värld som de är på väg till för att jaga monster som sig bör. Och det enda vi gör, alltså vi gör det för vi... Det vad säger man? Precis som man jagar i Afrika. We're almost there. You ready to grab this new world by the horns? Nej, det verkar inte... Det verkar inte vara så mycket för kul, utan mer praktiskt. Det är mer viltvård. Så att säga. Det är mer så här, oj, nu kommer det en T-rex här och äter upp alla våra tomater. Snälla, kan du hjälpa oss? Okay. Det är lite mer det. Aren't you one of the A-list hunters? What? Exakt. No way! So are we! Hey, tell us your name! Jag väljer någon. Ja, vi kanske får en gubbe nu. Får man välja någon? Ja. Ja, chatten, vad ska vi heta? Ja, för chatten bestämma. Absolut. Det här kommer ta 100 år om chatten ska bestämma allt. Nej, allt. Det är extremt namn får chatten bestämma. Ja, jag vet att mina glasögon ger lite reflex i greenscreenen. Jag är hemskt ledsen över det. Jag har tyvärr inga linser eftersom jag precis har fått glasögon. Så har jag inte hunnit skaffa det. Eftersom, de trodde att det var ett tillfälligt problem, men eftersom vi inte gått över den så kanske inte är det.
Men den här jag är väldigt ovan med glasögon själv. Den här såg ut som han i The Room. Så den kör vi. Tommy Wiseau. Oh, hi Mark. Det är du. Är det den ska heta? Oh, hi Mark. Jättebra. Vad säger folk? Stekpannan. Josef också. Levi. Mattpiskan. Enter your name. Var då? Där. Mattpiskan, nej. Det får bli Oh Hi Mark. Mm, det är fint. Nu får vi flytta, för nu ser jag inte där. Så kan man flytta på den själv. Jag tittar om man fick flytta på den där. Ja, det är okej. Okay. Det är okej. Okay. Ja, du var klar med din gubbe sådär. Ja. Valde du ingenting annat? Du sa att du skulle ta 100 ja, år. Ja, det gör det ju. Ja. Det finns extremt mycket att välja på. Och sen ska man välja en katt. Tatueringar och... Ja, det finns jättemycket att välja på. Ja, du kan göra en katt om du vill också. Eller det vill du. Det är ju väldigt fina katter. Ja, de är jättefina. Mm. Där är ju gulliga. Ja. En Scottish Fold, kör jag. Mm, jag vet inte. Vad ska katten heta? Beowulf har det. Kappa. Fiskpinnen. Katt. Stark container. Kappa. Ja, kappa blir jättebra. Varför frågar du chatten om du inte lyssnar på den till mest? För sen kom jag på någonting jag ville köpa någonting. Är det public service va? Är det det? Ja. Kappa cat. Ja, chef för fasiken. Start a game with this character. Ja. Tommy Wiseau och... Kappa the cat. Ja, nu inser jag att katten skulle heta Oh Hi Cat. Men... Ja. Nu då. Science-boy tycker inte om vikta öron. Mycket skeptiska. I min liksom drömvärld så är det här spelet som att man möter bossar i World of Warcraft fast det är det enda man gör. Mm. Alltså det är ju i princip bara bossfighter. Sen det kan ju vara lite uppbyggnad till bossfighterna. Det är ju en del av spelet är att man ska spåra som and the commission. Ja, okej. Väldigt snyggt. Ja, visst, det är inte så dumt. So, tell me, what's your theory? The Elder Dragons must migrate to the New World for some reason. After running the research commission for 40-odd years, the guild's itching for an answer. They say the fifth fleet's got the best shot at cracking this case. Hunters. And I agree. Hunters are not. Mm. De består av ett team med en handler och en hunter. Så att alla har som en person som har hand om ens uppdrag. Okay. Och sen när man själv är jagar. Ja, det kan Squire. Man säga. Fast, ja. Det låter rätt tunt. Det är väl det. Där är din handler. Har man alltid en likadan handler? Ja, alltså, ja, hon, nu när jag tänker efter, hon har nog sett likadan ut i typ alla spel. Ah, okej. Okay. Nu är det A-list, right? Huh. Meow, do you do? Katten! I'm not psychic, but I do have pretty good ears. Ja, hon är superpeppig. Ah, put her there! I happen to be an A-lister myself. Oj, oj! Det här var det första monster vi ska hanta, kanske. Lycka till med det här som tutorial monster. Ja, okej. Okay. Men hur många Monster Hunter-spel har det släppt? Ett gig. Nej, men alltså, numreringen är väl riktigt. Alltså, det har kommit en fyra, men det är okay. Ett helt gäng där. Ja, bra. Varianter. Senaste som kom var Monster Hunter Generations, tror jag. Som var... blandning av alla. Det är många monster som har dykt upp i alla spel. Gick det något av den som har fått som kan vara bäst? Jag vet inte.
olika favoriter har jag förstått som. Jag har spelat väldigt mycket på, det kom en till Wii U. Då hade man kartan på Wii U, liksom. Det var smart. Okej. Men jag tror att det här verkar ju folk älska, liksom. Alla som gillar Monster Hunter är ju väldigt förtjusta i det här, tror jag. Okej. För att de har streamlinat bort mycket såhär jobbiga grejer som har dykt upp när spelet kom. Chill att jag bara går. Du kan få dasha om du. Jag ska försöka hålla koll och läsa chatten här, va? Hello? Anybody there? Oh, hey, it's you! Titanic, du crazy. Kanske ska flytta på mig, för... Hör man inte vår konversation? Ja, spelljudet är högt. Kan ni höja ljudet på era mickar? Har du koll på det där? Mikrofoner. It's not safe here. This way. Vi provar att fippla lite med ljud på diverse håll. Är det bättre? Vi får höjta om det känns bättre. Och det bara att dra den här, man vill flytta den lite. Kommer den vara i vägen för grejer med den? Ja, det kommer vara. Det är... Ja, just det. Ja, vi kan flytta sen. Det ligger... Din items kommer ligga där sen. Och under mig kommer minivampen att ligga. Så. Men det är bara att klättra på ditt lilla tutorial-monster, Andreas. Ja, det här är monstret som vi är på. Alltså, ja, du är ju på monstret. Det är lite Shadow of the Colossus över det. Ja, det verkar det. Får man ju göra. Jag tror att vi ska till höger. Manövrera. Skulle det någon dash? Vilken, vad härligt. Jag förstår inte hur man dashar. Quick time events. Nej. Noll. Dog jag? Quick time events. Dog du? Nej. Nej. Man reser sig upp bara. Dasha. Draken. Dasha R1. Eller R3 tror jag. Jag tittar inte sådär. Ja, just det. Spring. Spring. Oj, oj. Lite coolt ändå, va? Rätt i tån. Tommy, fixa biffen. Det här var väl en härlig sak? Ja, det var mysigt. Martin, det känns lite som att det är ganska... Jag tyckte att storyn var ganska lång. Att den tog ändå... Eller jag är inte klar. 46 timmar. Men resten av dem på skeppet, de dog här. De har väl också sina flygdrakar. Okej. Okay. Kanske. Jag ska inte ha det. Det är inte snygg. Nej, inte jag. Ser ni inte allt som räknas här i livet? Nej. Men om man får välja. Ja, absolut. Kolla ändå, fint. Ja. Ha? Här vill man hänga. Men hur är, alltså kan man spela det här i all oändlighet? Eller finns det, liksom, finns det en kampanj som tar slut, så att säga? Ja, fast monstren tar aldrig slut. Monstren. Man kan ju alltid liksom... De kör lite events och sånt. Man plockar som uppdrag. Så det finns som en anslagstavla där man går och plockar sina små uppdrag. Så där kommer det upp nya hela tiden. Men så att man, det finns en grindande dimension i det här. Gud ja. Men det är inte lika grindigt som de förra, utan här har de mer liksom, de har skalat bort lite så här, att de måste samla potions och skit. Alltså det är inte så mycket sånt, det är ganska snällt på det sättet. Okej, okay, och de för gamla var väldigt grindiga eller? Ja, det kunde vara uppdrag som att döda
17 skalbaggar liksom. Man bara, men här är det mycket mer fokus på bossmonstren. Fick du en karta, va? Looks like we're right around here. The research commission's base of operations is here. This is where our ship was supposed to dock. Okay. For now, I think it would be best if we make our way to base. Det jag tror som är lite grejen är att jag vet inte om man kan åka tillbaka till den gamla världen, utan det verkar som att de har skickat några flottor med jägare till den nya världen för att liksom förbereda den för att folk ska kunna flytta hit. Titta. Det är väldigt snyggt. Mm, verkligen. Supermysigt. Finns det någonting, alltså att man ska springa ut och döda de här djuren? Det känns lite vemodigt, eller är det bara kul? De är bra på att göra djuren onda, så att säga. Ja, alltså de här är ju fredliga. De behöver man ju inte döda om man inte behöver liksom lite kött. Nu får du skotcha lite. Eller jag kan kanske flytta den här kameran lite. Plockar upp din stolspring mitt i skärmen. Det är inget snyggt. Ja, men Dog Meat, lite uppdragsstil med WoW. Ja, men precis. Det är ganska mycket så. Sen kan man såklart gå ut i de här områdena och hänga lite om man vill själv. Är det mycket att plocka blommor? Nej, det vet jag. Eller, jag brukar plocka allt jag ser. Det skadar ju inte, men du behöver inte jaga i tokig. Ja, du kan springa rakt fram. Yes. Something's up. The scout flies are gathering. Precis, nu pratar de om dina scout flies. Och det är... vad heter de? Irrbloss. Det ser ut som små irrbloss. Ja, ah, okej. Okay. Små gröna flugor som hjälper dig att hålla liksom, koll på vart du ska någonstans. De scoutar åt dig. Vad ser jag dem? Där, de gröna. Ja, ah, okej. Okay. If you lose sight of me, just follow the scout flies. And they'll lead you right to me. Så att man kan sätta olika targets så kommer de liksom guida dig. Istället för att det är så en stor röd pil som blinkar så har man sina små scoutflies som kan hjälpa en att nosa upp. Kan jag sätta olika. Liksom... Alltså du har ju... Den är redan där, eller? Ja. Så, eller jag tror just nu går de mot henne för att du inte ska tappa bort henne. Men det är bara att knata framåt här. Reinhardt undrar om det är jag som är chefen. Är jag som är chefen, Tobias? Ja, det är det väl alltid. För de här Monster Hunter-timmarna kanske? Monster Hunter-timmar. Alltid. Jag är ju 100% noob här. Ja, så jättetrött, så det är superbra om du tar chefsrollen. Just det, du måste ju börja fundera något på vilket vapen du ska välja sen också. Okej, och vad har jag lite att välja med? 14 olika. Allt möjligt. Mm. Men just nu tror jag att vi inte får slåss. Men kolla, fina. Små jagras. Don't pick a fight, så då är det spring helt enkelt. Ja, följ efter henne. Hon kommer vilja att du sätter dig i den där busken. Gör det. Tryck på kryss. Stå still. Jag tryckte på kryss. Ja. Å andra sidan, jag vet inte om man kan hida när de står och äter på en liksom. Du måste stå stilla, du rullar om du trycker framåt. Stå still, tryck. Där ja. Tappar de bort dig, men inte så smarta. Nej, det kan man inte. Som, är det som Velociraptorerna i Jurassic Park? Fast de är ju skitsmarta. De är ju för sig skitsmarta. Det är ju T-Rexen som är dum. Ja. De viftar med blossen. Okej, coast is clear. Så. God morgon, för med mandelkubb har vaknat. Underbart. Och god morgon alla andra som hänger i chatten. Det känns skjutet att det är morgon. Mm, det är härligt. Ja, men... jag kan ändå säga att jag kanske är bossen när det kommer till Monster Hunter. Men ja, de här 14 vapnena. Du får välja vad du vill utav dem. Men det finns dels finns det distansvapen, sen finns det närstridsvapen.
Jag jobbar med dels så här dual blades, som är då två ganska korta svärd som bara är liksom aggro, ingen defense, kan inte blocka eller någonting. Sen finns det så här långa svärd. Det finns en hammare som gör jättemycket skada, men man slår jättesakta med. Det finns ett svärd som också är en yxa. Man kan switcha. De här vill ju bara att jag ska springa till henne hela tiden. Ja, men gör det. Ja. Lyssna på henne. Det finns en pilbåge. Det finns ett sorts minigun. Bogan. Varför kör de med pilbåge om det finns minigun? Jag har inte fått pilbågen att flyga riktigt i det här spelet. Men pilbågen har fördelen att man kan coata pilarna med olika typer av status. Framkallande sörjor. Oj, oj, oj! Nu ligger din hand där i sig. Don't mind me. This way, hurry. Men det där monstret vill man ju ha igen. Eller? Känner du inte det lite? Djur, det är bara sina instinkter. Det vill du också? Ja. Din instinkt att vilja höja allt. Jag tycker inte jag har... Ja, men vapnen här. Sen finns det ett... det finns ett bogan som skjuter väldigt fort och snabbt. Som bara smattrar på. Och sen finns det ett som skjuter inte lika ofta. Ja, titta. Så är det. Det är liksom... jag tycker det är så göttigt, för det känns som att världen lever. Även om du bara står och tittar på. Så kan man liksom stöta på monster som slåss mot varandra. Man är en fjutt. Nej, men förut så har man varit så mycket hjälten i spelet. Man så går in och så handlar man om en själv. Men här är man så här, man är en jägare av många. Och de där monstren är verkligen så stora och starka och enorma. Och har liksom sitt eget ekosystem som man inte är en del av. Man kommer bara dit och fucka med det. Let's go. Okay. Det är ju bra storlek på det här vapnet. Titta. Finns det liksom en genomgående sån grej i spelet att vapnen är, vad ska man säga, fantasifullt skapade? Ja, de flesta är ganska stora. Mitt favoritvapen är ett vapen som heter Insect Glaive. Som är ett spjut och en dresserad insekt som man kan skicka fram på fienderna. Så den suger ur lite juice ur fienderna som den sen flyger tillbaka med och så får man buffar av de här juicerna. Och beroende på var man attackerar fienden med insekten så får man olika färger på juicen. Och då kan man kombinera dem till olika typer av buffar. Okay. Det finns också ett hunting horn som är som en bastuba som man kan spela olika trudelutter på. Så beroende på om man slår hårt slag eller ett snabbt slag så blir det en ton. Så kan man spela liksom... Så att samtidigt som man slår fina så spelar man en melodi som kan ge statusbuffar. Jag kommer inte komma ihåg allt här. Nej, du behöver inte komma ihåg allt. Jag säger bara, det finns mycket att välja på. Du ska kanske inte spela hunting horn när man behöver lära sig olika melodier och spela samtidigt som man slås. Kanske inte. Nej, det också. Men man får små noter på skärmen som hjälper till. Monsterdiggare. Pilbåge är coolt, Maden, men gör inte lika mycket skada som att bara gå fram och köttar, känner jag. Lite så. Jag är sugen på pilbåge. Vad finns det mer för ranged? Det är pilbåge och två stycken sorts bogan. Men du kommer alltid kunna kasta typ stenar och sånt på fienderna. Så det är bra. Ja, nu berättar de att alla andra också klarade sig bra från det här jättemonstret som dök upp i havet. Så att jag och ni är liksom den femte flottan som kommer till den här nya världen. Jag ska bara säga, Jesper, det är inte för att det är tråkigt. Långt intro här, va? Snart vill vi börja slåss, tycker jag. Technicians to keep them going. Vad är Anton bättre på att snacka med chatten? Det är ju ni som inte snackar med mig, känner jag. Nej, jag vet inte. Vad ska jag säga? Men det gör inte det.
Okej, jag ska prata mer med chatten, mindre med Tobias. Jag försöker förklara spelet här, känner jag. Men ja, det är klart att jag ska prata med er också, gillisar. Tror ni att det kanske StarCraft någon gång? Det kommer vi säkert göra. Framförallt Anton och Elisabeth har ju redan varit inne på att de ska gå duell. Ja, en showdown. Det vore ju härligt alltså. Det skulle man gilla. I'm being pulled in about eight directions at once. Alltså svår. Jag tror att du kan trycka förbi det. Jag tror inte att han snackar ändå. Han drömmer mest veva på läpparna. Ibland är det voicet, ibland är det inte det. Well, off you go. A whore will sound. Men det är såhär att de har byggt någon form av bas av massa skepp som de har snicklat ihop med varandra. Det är mysigt, det är så bas. Okej. Chatten säger, god morgon gänget, säger Drunken Swede 83. Ragnant säger hon ser oss. Jag ser er. Next is the smithy. It's this way. Varför måste man döda monstren? Det känns som att människorna har invaderat deras värld. Skriver Enebro. Ja, så är det. Jag vet inte. Gå och skvallra och speta då. Jag vet inte. Och måste man fånga alla Pokémons? Det är också väldigt tveksamt om man tänker efter. Men nu är det så här. Grisen! Jag tror att Tobias sprang förbi grisen där nere faktiskt. Det finns en gris. Ja, Poki. Sen när du får ett eget rum, då kommer du kunna inreda det med små husdjur. Det känns ju väldigt japanskt. Extremt japanskt är det. Ja, jag tänker om du vill ha ett tips med val av vapen sen, så finns det ju en poäng att köra någonting som inte är så avancerat. Eftersom du är lite trött. Ja. Jag tänker också att du är en person som inte jobbar så mycket med defense. Mer offense. Attack är bästa försvar. Lite så. Så att frågan är, undrar om du ska ta och läsa på med ett par dual blades. Som är snabba, mobila och gör ganska mycket skada. Så de vägrar där. Wanna get going? 6 timmar kvar, hälsar Steel Best Suicide. Hur kämpigt det blir? Kämpigt, men nu är det ju målraken ändå. Extella har varit vaken hela natten. Bra jobbat. Det har inte jag varit. Jag sov faktiskt några timmar. Mellan... Det känns ju helt sjukt att det var 9 timmar sedan vi spelade skräckspelet. Ja, det är det faktiskt. Ja, det, jag tyckte det var härligt. Otippat mysigt. Ja, det var superkul. Eller otippat. Vi visste ju väldigt lite om det. Det var ju chatten som röstade fram det. Det var kul. Framförallt, det var jävligt kul att köra tillsammans. I det att man liksom... triggade i varann och dessutom då hade jag märkt att alla som tittade på också satt och blev skiträdda för saker. Alltså, katten i det här spelet. Mm. De är så gulliga. Väldigt gulliga. Kandidat att spela med barnen. Ja, kanske det. Det är lite våldsamt. Tiden har verkligen gått fort. Now that you are all here. Toffsvipan. Toffsvipan. Toffsvipan var det här typ hela natten. Ja. Bra jobbat. Bra kämpat. Om jag kommer att spela mer Monstrant än jag streamar? Ja, det är säkert mycket möjligt. Jag har faktiskt laddat in min save här så att jag ska kunna... Om Tobias däckar vid tangentbordet så kan jag alltid ladda upp min save och visa hur en high rank hunter ser ut. Har man sådana ranks? Mm. Man rankar upp. Det är olika stjärnranker på uppdragen man tar. Bor ni alla tillsammans? Vilken dröm då? Gobbs undrar. Nej, det gör vi inte. Vi är allihopa hemma hos Anton faktiskt. Mest för att Anton har liksom ett dedikerat streamingrum i sin lägenhet. Ja. Innan vi har byggt vår streamingstudio färdigt, vilket vi kommer göra i början på nästa vecka, så tänkte jag att vi kör premiären hemma hos Anton helt enkelt. Och för att här har man möjlighet att spela lite bättre möjlighet att spela flera samtidigt i samma rum. Eftersom att det finns 2 speldatorer här
Och lite andra förutsättningar. Det är mysigt. Det är mysigt också. Dock Dicky Docky undrar om det finns mycket vattenmonster. They scare the shit out of me. Nej, det är ganska lite vattenmonster faktiskt. Man är liksom inte under vattenytan så mycket. Man simmar runt lite. Men nej, några stycken. Och de tycker jag ändå är uppe på land ändå. Jag tror bara jag har mött ett som känns som ett vattenmonster. Ja, det kan vara ganska långa fighter. Ofta har man 50 minuter på sig att klara ett uppdrag. Ja, men själva, hur långa kan vara fighten då? Ja, den kan ju vara 50. Men oftast får man tracka monstret och hitta monstret innan man får slåss mot det. Ibland kan det ta 20 minuter att bara hitta monstret liksom. Men alltså, när man kommer upp lite och man känner sig stark, då kanske det går på en kvart, 20. Typ. Men visst, det har hänt att jag har klarat liksom uppdrag med 30 sekunder kvar på timen. Det måste ändå vara otroligt svårt. Det är nervigt. Och då, precis, sen får man får liksom dö en eller två gånger på en bossfight. Då vaknar man liksom upp i campet och så får man fortsätta där man var. Men om man brukar få två eller tre sådana continuous per uppdrag. Men misslyckas man då, då får man börja om liksom. Då failar man om man inte klarar det. Ska vi se vårt rum då? Joysig tar tillfället i akt och tackar för den fantastiska skräckstreamen i natt. Ja. Alltså det var mysigt. Men klarar ni det eller nej? Kör ni till två? Nej, vi drog över med typ 20 minuter. Det var det värt för att få klara det. Absolut. Spännande. Jag var ju bara med till... ni skulle leta upp någon låt. Rune skulle skicka över er över sjön, tror jag. Ja, alltså det var ju typ det segmentet tog ett tag. Och sen var det typ ett segment till efter det. Och sen var spelet klart i princip. Men det andra segmentet var liksom... När man kom över ån så var det ganska... Så mycket grejer. Mm. Vilket väsen var coolast? Det var en barn på slutet. Ja, jag hörde, det var väl små mylingar där. Ja, nej, vänta, nej. Hon som var den här kvinnan som jagade oss när vi var... I början? Där vi var... när vi skulle över ån. Så efter ett tag där så kom den kvinnan och började jaga oss. Mm. Det var bra. Fleskigt. Mm, jag ska titta på reprisen sen. Meowdy Meowster. Stella hade spelat PUBG innan. Jättespännande. Man blir uppe i varv av att spela PUBG, känner jag. Ja, verkligen. Doki Doki Doki. Ja, det finns online multiplayer i Monster Hunter. 10 dagar. Ja, det är klart att vi är igång. Vi ska köra 24 timmar. Klockan 15 är vi klara. Så är det. Borde jag uppmärksamma våra sociala medier om att vi fortfarande är igång? Vi kan vi göra det? Jo, det kanske vi kan göra. Annars vi 9 typ. Ja. Tycker det är lördag morgon. Ja. Armor sets. Exakt. Och different weapons. Ja, skjut det här. Jag hjälper dig. Ja. Next tutorial. Ja, då kan du gå på ditt vapen och Hunter's Knife, så kan du byta ut den ett steg till höger. Du kan ju titta igenom här om du vill, för sig. Det här är de vapnen som finns att välja på. Du får liksom ett vapen av varje början. Ja, jag fattar. Så att du har ju några redigt... Katana vore ju nice i och för sig. Ja, jag tror att den är ganska lik Demon Blades. Så där har du ju Hunting Horn liksom, när man spelar små trullutter på. Ja. Där är insekten. Jag kommer köra katanan, tror jag. Ja, gör det. Den är ju inte så vass. Eller jo, den är jättevass. Och därför blir den slö ganska fort. Du har sharpness, den där rödgula mätaren. Den talar om det. Och vad gör jag sen? Jag måste flytta på in. Nej, jag kan vara där, det går bra. Nu flyttar jag på allt. Ja, det ska jag inte göra. Vänta, du måste... Så. Exakt. Ja, nu kommer jag hamna framför minimappen, men... Ja, men det kan vi flytta på sen. Ja, vi behöver jag göra en sån här loadout? Nej, skit det.
Så bara back eller? Ja, nu har du en katana. Inte en liten katana heller, utan en ganska stor. Inte lilla tandpetaren. Mm. Nej. Det du kan göra för att bara få kläm på den här lite extra är att prata med din housekeeper. Alltså den lilla katten som... den andra katten som har hand om ditt hus. Den. Så kan du faktiskt, du kan bara köra tutorialen och bara kika på den lite snabbt. Mm. För det finns en tutorial för varje vapen så att du ändå får pejl. Okej! Twitch i mobilen. Jajamän, Crazer. Det kan man ha med sig Twitch och oss överallt. Borde vi lägga upp Instagram-bilder? Ja, vi har inte gjort någonting sånt. 9.00 är lunch. Sissiles. Sissi. Åh, Sissiles. Ja, Sissiles står det. Kan inte jag få lite vatten i termosen? Ja. Tack. Det är bra. Hydrate. Ja, exakt. Här kan du prova de olika vapnena. Så då ser du bara yes. Exit tutorial. Ska jag? Okay. Ja. Så där, då har du då på vänstersidan så ser du att du har overhead slash, fade slash. A long sword is a close range weapon designed for cutting attacks. Gather your spirit to increase its power. Okej. Nu har inte jag spelat katana, för jag vet inte hur man gör. Men nu är det sprängt. Okej, så jag antar att det är väldigt mycket så här. Om du tittar bakom den här Peter spelloggan uppe i hörnet så har du liksom, där kommer det upp vad du kan göra för moves just nu. Ja, ah, okej. Okay. Flytta runt lite där hörni. Så där kanske. Så att om du trycker på R2, vad händer då? Så. Om du bara trycker på R2. Om du går in då, då blir det en slash så. Okej. Okay. Tänkte att jag skulle gå in någonstans, eller? Ja, jag trodde att jag skulle gå in i någon sån här demonläge. Men det är kanske bara Dual Blade som har det. Ja, där har du i alla fall lite vad du kan göra. Så att de primära, man har tre primära attackknappar helt enkelt. Ja, men precis. Triangel och cirkel. Och sen, jag kommer, jag undrar om jag ska flytta på ditt ansikte nu till vänster. Nu, här har du dina potions och grejer. Okej, okay, och de vill jag använda till? Ja, men om du behöver hela dig så. Och de använder du på fyrkant, och de liksom måste stoppa undan svärdet och det gör du på fyrkant. Om du nu ändå så. Fast jag verkar som att jag kunde stoppa undan det även. Ja, R1 också kan du stoppa undan det på. Och sen har du då en slinger som är som en liten slangbälla. Nu har du ingenting equipat på den. Men med pilknapparna så flyttar du runt i menyn där om det är någonting du vill använda. Yes. Så nu har du potions. Och så, ja. Nej, men ja, du ser där också bakom mitt porträtt så ser du lite vad du har för kombos att leka med. Triangel, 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 triangel. Inte så svårt. Och sen... flytta lite där. Ja, precis. R2, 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 R2. Det är också en kombination. Just det, require spirit. Jag tror så här, när du slår fiender så kommer du ladda upp det där röda svärdet och då kommer du låsa upp lite andra kombos. Okej. Okay. Så att det är lite mäckigt och mäckigt. Är det mycket att hålla koll på kombos? Nej, det är bara hacka annars. Det kommer gå bra. Eller så kör du Dual Blades, som jag sa, den är lite, inte så krånglig. Du vill ha katanan, köp den. Ja, jag vill ha katanan. Ja, då kan vi prata med katten och gå ifrån, för nu har du lajat färdigt. Nu vill vi döda monster, tycker jag. Ja, nu ska vi se. Nu pratar jag för mycket med dig, Tobias. Jag måste prata lite med chatten också. Beatarsen 2 undrar hur mycket vi kommer streama framöver. Vi kommer streama 4 dagar i veckan, precis som Julian Almhager 7575 säger. Vi är 4 personer i streamingredaktionen, så vi kommer ha liksom varsin dag. Men sen kommer det säkert vara så att vi spelar tillsammans ändå.
Precis, och det kommer säkert vara så att de dagarna roterar lite grann i början. Ja, vi kommer säkert testa lite olika tider och streama på. Det där kommer nog skifflas runt. Men tanken är att vi i slutet på varje vecka släpper schemat för veckan därpå. Och att vi då även, hoppas vi kan liksom berätta lite grann vad som kanske händer i streamen nästa vecka. Ja. Nu kan du gå ut ur härifrån, ja. Och så ska du hitta din handlare som sitter vid matstället. Alltså du måste äta mat. Det är så gullig sekvens när katterna lagar mat åt dig. Det är det gulligaste. Vi får tips här. Eliderad tipsar. Bästa kombon med långsår, det är triangel, triangel, cirkel. Upprepa tills röda mätaren uppe till vänster är full. Spamma sedan R2. Rinse and repeat. Vad sa du? Triangel, triangel, cirkel? Triangel, triangel, cirkel. Och sen så fyller du den röda mätaren. Och sen R2, R2. Är det R2? Skiter nu det bara. Handlers sort through the research commission's leads. Button mash. Är tveksamt att button mash håller i längden. Man ska ju dodgea lite och hålla på, va. Over here. Ska jag flytta lite här kanske. Oj, inte så. Jag ska flytta. Vi ser kameran. Det är svårt att navigera. Ja, det är för att det är trappor och grejer. Höger där, upp för trappan. Sen kommer hamna vid kantin. Det är för att det är två våningar liksom, så blir det lite rörigt. Man måste dodgea emellanåt. Ja, där har du sitt om ditt bord där. Till vänster. Där är någon annan dude. Där sitter hon. Right on time. Smaska lite kyckling och äpplen. Oh yeah. What are we waiting for? The new world awaits. Så där då. Då kan du trycka på post in quest. Här är det man liksom. Man pratar med henne för att aktivera quests. Tryck förbi bara. Skiter. Så tar du Assigned, och där har du Yagras in the Ancient Forest. Okej. Okay. Så uppdraget här då går ut på att vi ska jaga 7 stycken Yagras. Vi har 50 minuter på oss. Failure conditions, ja. Time expires, faint 3 times, time limits 50 minuter. Och vad heter det, om jag failar? Ja, om jag failar, vad kan man göra om det då, ja, eller är det kört för alltid då? Nej. Så det är bara att köra på. Men innan vi går iväg på den här, du kan bara trycka på kryss, tryck förbi där. Så, och så kan du, innan du trycker någonting mer, så kan du gå bak till den här brinnande elden och sätta dig på en stol där typ. Så, där, kryss. Så, tryck förbi där, skit här. Så kan du betala med pengar. Och så kan du välja vad du vill äta. Är de olika dyra? Nej, alla kostar samma. Men du, den här ger dig lite hälsa, lite stamina. Det är ju nice. Får också lite extra attack. Jag brukar typ alltid äta meat platter. Men den här gav typ samma effekt. Yes. Kött får man attack utav. Man kan få lite attack och lite defense boost och sånt. Jag tror det gäller de första 10 minuterna. Fint, va? Ja, mysigt. Japanskt. Väldigt. Så nu har du fått lite hälsa, lite extra stamina. Den här grejen jag har, bengrejen jag har på armen, får man använda den? Mm, det är din slinger, det är din slangbälla. Hur använder du den? Du håller in L2. Om du kan inte kasta här in. Tryck på plattan i mitten på kontrollen. Så. Depart, yes. Perfekt. Okej. Okay. Nu ska vi ut på uppdrag. Har man, den där draken kan man liksom kalla fram när man vill. Ja. Uh-huh. Man kan teleportera sig till camps och sånt. All right. This is our first job.
Let's do a quick rule number one. Complete the objective to each quest. Man kan snabba kombon för öka attacken om man drar R2 efter fade slash triangel plus cirkel. Let's check the map. Ja. Pylen är här. Pylen är... Hur många timmar Monster Hunter har du spelat nu, Pylen? Eventuellt mer än vad jag har gjort. Oj. Mm. Bra. Mm. Ja, men titta. Nu fick vi en liten, hint om vart vi skulle gå någonstans. Hon tipsar också om supplyboxen. Och där får man, när man gör sådana uppdrag så får man lite hjälp på vägen. Så att du kan kika i den där lilla lådan. Chris. Exakt. Ja. Då kan du plocka upp dem där bara. Ta med dem bara. Okej. Mm. Den där ger hälsa och den där ger stamina. Och den där då? Ska jag ta den? Ja, det kan du göra. Du får... Jag skiter det. Nej. Det är små flaskor som man blandar pilgift i. Och sen är det bara att köra. Du har ju en liten notifiering på kartan. Du kommer känna igen det här. Det var ju här vi var på knalla förut. Du kan också använda det för att hålla tabs på monster. Så att kuta framåt. Och så lite uppåt till vänster. You can fast travel back to camp simply by selecting it from the wildlife map. Är alla så trötta under Rainant? Ja, det kanske är så. Det är lite morgonmys-vibb. Tror jag. Speltimmar i World tänkte jag, Pylen. Jag vet att du har spelat väldigt mycket av de andra spelen också, där du pratat om på vår Discord-kanal. Scienceboy vaknade för en timme sedan, ligger och myser bara. Härligt att ni myser med oss. Det gör mig väldigt glad. Nu ska vi se. Ska passa på att uppdatera våra sociala medier. Kanske. Over here. Hur känns det, Tobias? Jo. Those are the monsters we're after. Jag är typ lite rädd. Let's see how you hold up when you're on your own. Det är de här nissarna. Ja, det är de här jag ska ta. Ska jag döda de här? Ja, absolut. Det är det som är ditt uppdrag att döda. Du har en liten mätare där uppe till höger. Hur var det nu då? Trekant, cirkel, trekant. Trekant, cirkel. Du ser den där röda mätaren på svärdet? Det är den du vill fylla upp. Nej, jag ser inte. Nej, den är på vänster hand. Kan man inget targeting-system? Nej. Det får du... Något skulle jag själv, Tobias. Trekant, cirkel. Var det verkligen det? Jag tror det. Erik är så i ordning för att gå till jobbet. Vad man för jobb som man jobbar på lördagar. Jag är nyfiken. Nu ska vi se. Jag försöker scrolla tillbaka till mina dagar. Triangel, triangel, cirkel. Upprepa. Pylen upp i 60 timmar i Monster Hunter World. Det är bra. Det är mycket bra jobbat. Jag har precis blivit high rank, så att jag är right behind you. Tryck R3. Varför ska du trycka R3? Det var oklart. Ja. Va? Får stoppa ner. För target. Ja, just det. Men det target-systemet är så dåligt i det här spelet. Ja, det finns ett. Ja, om du trycker på R3. Just det. The Science Boy har saknat oss i radion. Det är gött att vi är tillbaka. Det är härligt att vara tillbaka i den här nya spännande formen, tycker jag. Det känns kul. Där, nu ser jag vapnet. Ja, nu har du plockat på dig 5 stycken torchpod. Det är små brinnande... slangbälle pluppar som du kan slanga på folk, men de gör inte jättemycket skada. Ja, det är bara att sätta på, tror jag. 2 stycken har du dödat. Jag ska döda 5 till. Nej. Stoppa undan svärdet här. Ja. Hur går det? Där. Det är som att jag slår mest på... Du slår ju mycket i luften, känner jag. Ja, det är som sagt... Vad har luften gjort dig, Tobias? Dodge their attacks. You don't want to take hits like that head on. Du
Dogmeat tycker att det enda som stör mig är att karaktären går som om han behöver gå på toa. Kyrkvaktmästare. Det lät mysigt att jobba som kyrkvaktmästare, Erik. Varför? Inte. Fint att vi får vara med dig i din morgonrutin i alla fall, Erik. Zombie-Nicke undrar om man kan kolla på repris på Twitch sen. Ja, om tekniken är med oss och allt går som du sa så ska man ju kunna kika i efterhand på Twitch, absolut. Alltså, nu är du nere på halva livet, Tobias. Snart är det dags att pipa undan lite och hela. Oj, oj, oj! Nu stryker du med spring härifrån. Håll in här, sluta. Vad du trycker? Stressen. Så. Dra. Just det, och du får inte, du kan springa men du får inte rulla när du håller på och dricker för då avbryter du drickandet, så att... Ska jag ta en till eller? Ja, det är kanske bra. Så. Ja, men, ja, nu är du i och för sig klar, såg jag. Jag är klar med frågan. Ja, du har en timer där uppe som är 40 sekunder. Den tickar liksom klart, då kommer du att skickas tillbaka bara. Så att nu kan du bara springa runt och se om du hittar någonting att låta. Ja. Hur kändes det där då? Jo, lite brist på kontroll känner jag. Mm. Det är ju det är inte så, det är inte liksom ett hack and slash spel på det sättet att man bara trycker på massa knappar och så händer coola grejer alla dagar. Nej, men det är också, man får jobba lite. Det alltså det jag kände direkt är att kameran är lite svår i och med att, såhär, att vända sig om man om fienden är liksom bakom en så vända sig om. För det första vända sig om och sen vända sig om med kameran, det är lite mäckigt. Det är vanliga saker också. Nu kan du plocka på dig all loot du fick. För nu fick du quest rewards, du fick lite... Ska jag ta sellål eller vad ska Nej, du kan plocka på dig allting. Jag ska inte sälja snart. Plocka på det bara. Det här kan man använda för att göra olika items, eller nya vapen, eller ny utrustning. Liksom, ny armor. Så att det är bra. God morgon, Dolken! Välkommen till P3 Spels stream. Vi är igång, vi kör hårt. Det gick skit för dem, säger Reinant. Hallå, i PUBG. Alltså skit vet jag inte om det gick. Vi hade roligt. Igår kväll gick det ganska bra, men alltså, när vi har spelat nu på natten, då har det gått riktigt dåligt. Jag kör ett uppdrag till, sen ska jag se när du Ingen kör, hur det kan se ut. Ja, hur det kan se ut. Vill du bara sova? När man har lärt sig lite. Ja, absolut. Nej, jag sitter ju här och kollar, jag kommer inte att lägga mig. Nej, det får du inte göra. Good to see you. Jag ska inte sova. Nu ska vi se. And listen up. With other players, we have all right. Now that you've got some materials, why don't we head over to the smithy to see what you can do with them? Nu twittrar jag här att vi spelar. Vad är det sen matar man bara på och gör uppdrag så att säga? Så att det finns massa att göra här i hubben, eller? Ja, men precis. Man kör ju uppdrag. Det finns, det kommer upp så här tillfälliga uppdrag och specialuppdrag och optional och grejer. Så att det är ganska mycket olika typer av uppdrag, ja. Men sen kan det vara att man säger, men nu vill jag ha det här nya coola vapnet. För det behöver jag 15 stycken scales, 2 plates och den här grejen. Och jag behöver döda den här fienden för att få den grejen. Så att det är väldigt mycket att man ska sikta in sig på. Så här, nästa grej jag behöver, vad behöver jag för att göra den? Och så... får man döda x antal monster för att komma dit. Var börjar gå nu för att få nästa uppdrag? The Smithy, då ska du upp för trappen. Du kan faktiskt gå till höger så kan du åka linbana upp bara. Annars, gå till höger där du ser ett utropstecken typ. Du kan prata med henne också när du går. Nu kommer jag ett litet optional uppdrag.
Vi ser lite ut som Kate Winslet. Ja, lite. Ja, precis. Hon har en liten hiss bakom dig. Så kan du ta den upp till workshopen, tror jag det heter. Och hur tar jag den? Du bara går fram och trycker på kryss. När prompten kommer upp. Där, på lift. Och vart ska jag? Workshop. Okej. Kommer fram till att man skriver 24-bindsträck timmars mellanslagstream. There you are, Fiverr. Mm. Så, nu har jag lagt en tweet. Och ni ska uppgradera, antar jag. Nej, det tror jag inte att du kan göra. Jo, det kanske du kan. Skit i det. Gå tillbaka, du ska ta Forge Equipment. Högst upp. Ska vi se. Ja. Gå på Weapons. Jag tror inte att du kommer kunna göra några nya vapen direkt. Så kan du gå över till då Longsword. Till det du spelar. Ja, nu kan du se. Vad gör en sån där då? Bone shot. För du har en iron katana nu, eller? Mm. Bone shot gör ju faktiskt mer skada. Bjuka till på en sån. Det blir kul. Nu ska du få se, va? På själva uppgraderingssystemet för vapen. Det är väldigt kul. Så. Jo. Så backa. Och så kan du gå på Upgrade Weapons. Och så kan du klicka dig fram till ditt nya vapen. Equippar den också? Om jag equippade den? Ja. Jag vet inte. Backa. Upgrade. Och sen så kan du trycka på R1 två gånger. Bara hoppa till sista sidan. Där har du ditt nya vapen. Klicka på den. Ja. Och sen så här har du ditt lilla uppgraderingsträd. Så kan du hoppa lite. Gå ett steg till höger liksom. Med där, ja. Den där skulle du kunna uppgradera till, så kommer du öka skadan. Du ser det här, 330 attack. Vad är de här uppe då? Vadå? Iron Katana. Ja, du kan uppgradera Iron Katanan också i och för sig. Så ser du då, för att göra den där, pressar 200 spänn och använder 3 stycken Monster Bone. Och nu då nästa nivå, där kommer du behöva lite... här behöver du slakta monster för att kunna uppgradera. Okej. Okay. Då kan de få olika statuseffekter och sånt. Mm, men nu uppar du det där och nytt vapen och lite extra skada. Det var väl härligt? Ja, men jag tror inte jag har det equippat nu. Jo, gör det. Jo, titta. Det hänger på ryggen. Syns det till den på ryggen. Ja. Då så. Speak to the handler. Ja, då kan du prata med din handler igen. Hon hänger alltid där uppe i kantinen. Du kan bara springa rakt fram över bron här. Upp för trappen. Så sitter hon på vänster sidan. Nu ska vi se. Glöm inte att gulla med grisen. Nej, jag måste glömt ta lite Jag går och gulla med grisen. Gå och gulla med grisen. Det är det alla vill ha. Nu ska vi se. Ska vi hitta grisen då? Här någonstans brukar grisen hålla hus, va? Här har vi grisen! Kolla! Hopp. Ja! Grisen blev glad! Va? Brukar den inte bli det? Nej, men jag brukar misslyckas och klia den lite för länge. Kolla, en liten rosett på svansen. Vi har bara en randig pyjamas. Vi kan byta färg på den. Har det här någon slags... funktion, eller är det bara för att det är gulligt? Men det är väl en funktion? Att det är gulligt. Okay, har det någon slags praktisk funktion, eller är det bara för att det är gulligt? Ska vi göra en Petri grön? nej, det är nog bara att det är gulligt. Jag tror faktiskt att det bara är gull. Ja.
vi gullat med grisen. Man kan också plocka upp grisen. Grisen blir ledsen om man går med den till köket. Sådär. Så. Då har du en handle där rakt fram. Nu ska vi se. Stump Show tycker att det är ett svårt tillfälle att sälja in Monster Hunter World till Tobias. Du ser inte så pigg ut. Det är inte så svårt ändå, tycker jag inte. Nej. Nej. Som avslutning ska han spela en visual novel-spel. Sisiles dör söt döden. Jag antar att den gilliga grisen. Det är jag. Gimli Go, god morgon! Vi spelar Monster Hunter World. Ja, då kan du prata med henne och bara acceptera nästa uppdrag. Kestodon Kerfuffle. Mm. Det är Monster Hunter World som går ut på att man ska jaga monster. Tobias håller precis på att lära sig spelet. Vi har precis startat här. Multiplayer? Eller vad ska jag göra? Det är lugnt. Det kan komma in fler folk. Det kommer inte göra det. Men man kan tillåta andra människor att hoppa in. Behöver man vara så här, alltså som med potions och så, blir man orolig att ta slut? Man kan alltid plocka nya ut i fält. Om du springer förbi en herb så kan du plocka upp den och då kommer den konverteras automatiskt till 2 potions i ditt inventory. Tryck på mittenplattan för att... Ja, just det, så. Ja. Den håller på och laddar questen. Ja, perfekt. Soapsingo skriver, storyn i Horizon var fan i mig det bästa jag upplevt över alla medium på den senaste tiden. Vi är också förtjusta i Horizon, men ja, du är verkligen. Inte så glad i storyn. Alltså jag tyckte, den var inte dålig på något sätt, men lite så här, lite smått. Jag vet att så här, det kanske var det jag gjorde misstaget. Jag vet att många har sagt att de har tyckt att spelet har varit väldigt mycket rikare när de har... Okay. Och vi har läst väldigt mycket så notes, alltså verkligen grottat ner sig i världen. Mm. Det gjorde ju inte jag när jag spelade. Jag sprang mest på i main storyn liksom. Jag gjorde det och tyckte om det. Jag tyckte det var lite seg start mest. Jag tror att det var det jag hade problem med. Nu ska det där Kestodons. Du kan faktiskt, man kan kolla om du tycker är rätt, så kan man skifta på kartan så att man ser fiender. Ser du där uppe i hörnet? Mm. Men, så kan man liksom leta reda på dem på kartan. Small monsters ska du gå på då. Okay. Men just nu så ser vi inga... Ja. Mitt tips är i alla fall springa ut där du är på väg och så rakt fram och så håller du lite till... lite till höger. Eller dra höger härifrån. Jag ska inte följa efter den här nissen. Ja, säger han att man ska följa efter honom. Let's see you take him out on your own. Huh. Jag måste snacka bakom ditt porträtt. Where are you seeing Kestodons? Jag vet inte om jag ska flytta på det här. Jag vet inte om det kommer bli bra om jag sätter det här uppe. Jag tror att det kommer vara i vägen hur vi än gör lite. Är det de här som är Kestodons? Ja. Det ska det vara. Det är bara smacka på dem. Oj, ja. Risken är nu att alla är så här, ja. Hur går det med mina kombos? Går det till dem? Det ser fint ut. Jag är inte så bra på att kasta mig undan däremot. Nej, alltså man är ganska klumpig. Man har ju ändå ett evade window när man rullar, men det är inte helt lätt tajmat. Nej, alltså jag vet inte, det kanske är för att jag har valt ett sånt vapen, men det är också att... Jaha, nu har jag inga heal potions. Nej, du glömde kanske... Där kan du ta. Så, du kunde hoppa åt sidan bara, så nu fick du 2 potions. Typ då skiftar jag till... Jag tror du glömde plocka supply-lådan innan du sprang ut från campet. Varje gång man går ut på uppdrag så fyller de på den där med lite gratis loot. Och den looten gäller bara det här uppdraget. Så får att det är ingenting tillbaka? Indie att spara. Ja, absolut. Bakåt. Eller ja, vänster.
Nu ska vi se. Gimli undrar om det är single eller multi. Det är multi, men det går alldeles utmärkt att spela själv också i Monster Hunter. Pipet, du undrar om jag tycker Monster Hunter eller Horizon Zero Dawn. Jag är team Monster Hunter i den här frågan, även om jag gillade Horizon Zero Dawn väldigt mycket. Norda undrar när podden är tillbaka. Den är tillbaka den 28 mars och då släppte vi våra nya poddar som är en sorts dokumentärpoddar där vi kommer djupdyka i olika sorters berättelser och händelser från spelvärlden. Allt ifrån liksom spektakulära räddningsaktioner inuti spelvärldar till liksom avgörande e-sportögonblick. Hemligheter ifrån spelvärldar och allt möjligt. Alltså, hur går det? Den bara stångar mig hela tiden. Jag fick några, men... Ja. Får känna på det. Billy Rim är imponerad av ditt svärd, Tobias. Bra! Tack! Svärdet som motsvarar till kanonerna i Aliens. Mm. Är det en komplimang? Ja, det är definitivt. Bra. Daniel Olund undrar om Viktor kommer streama någon gång. Ja, men vi hoppas att han ska vilja komma och gästa oss och kanske visa upp sitt spel som han jobbar på. Det är man ju lite nyfiken på. Är det här också Kestodons? Ja. Nej, vänta. Jag blir osäker. Nej, döda dem ändå. Nu är det bara döda dem. Monsterödlor. Följ efter den gröna smetan. Jag älskar att det trillar in lite folk här. Och säger god morgon, Nidbane. God morgon, kära vänner. God morgon på dig själv. Designs på inga spelrecensioner mer. Jo då, det kommer bli recensioner i Peter Spel, men de kommer bli videoformat framöver. Kommer hamna på vår Instagram och på vår YouTube. Och så kommer jag självklart få se oss när vi spelar spelen på Twitch, som kommer bli lite som sån här, lite försnack helt enkelt, kan man väl tänka. Här är de mera Kestodons. Det är de där, ja, Kestodons är de där, ja, de kanske går på två ben bara. Och headbuttas. De andra var något annat. De nya avsnitten kommer en gång i veckan, Minecraft 4. Och vi kommer rotera liksom vem som står för dokumentären varje vecka. Så att vi är fem stycken som kommer göra dokumentärer. Så det är två personer till som ni inte har fått träffa. Som kommer vara med. Och göra dokumentärer. Gimli undrar om det blev någon kyckling mellan 05-07. Blev det Tobias? Nej. Nej. Nej, tyvärr. Nej, tyvärr. Sossen Karlsson, har ni några program på radiokanalen? Nej, vi har ingen egen sändningstid i FM längre, utan vi kommer vara podd bara, men dyka upp i andra P3-program. Så att, jag kommer bland annat vara i P3 varannan vecka på tisdagar och prata om spel. Fördelen med att vi inte kommer sända FM längre, det är att vi kan prata om spel till de som vi vet är initierade och nördiga, liksom, till spellyssnarna. För när man sänder sig P3 annars får man ändå tänka lite att man ska göra ett program som alla som lyssnar på P3 kan lyssna på och tycka att det är kul, även om de inte är jätteinsatta i spel. Men nu när vi gör en podd så har vi möjlighet att vara lite nördigare och liksom tänka att alla som laddar ner podden är ändå spelintresserade, så att vi kommer snabbare kunna komma till den nördiga kärnan, så att säga. Så att det är väl egentligen liksom den stora payoffen med att vi ska bli en podd. Det är att vi kommer kunna fokusera mer på spel utan att behöva liksom ta det här breda perspektivet varje gång, där vi också ska förklara för de som inte har så bra koll på spel. Utan det kommer vara en podd för er som gillar spel. Och vi är supertappade. Vi har velat göra den här typen av berättelser i radioformat ganska länge. Eller hur, Tobias? Mm. Jag har varit på med flera år. Ja, och nu har vi äntligen fått chansen, så det känns superhärligt och spännande att liksom
får ta spelpoddandet till nästa nivå och göra någonting annat. Någonting nytt. Men samtidigt liksom behålla den här göttiga Peter-spel-feelingen. Mr. Cute Skeleton Cat säger också god morgon. Väldigt fint nick alltså. Skruv, också god morgon. Det är många god morgon nu. Härligt. Hur känns det Tobias? God morgon. Jo, det känns toppen. Som du som inte det, har sovit överhuvudtaget. Så, alltså, när jag gick och hämtade vatten och såg att det var liksom dagsljus ute. Det känns helt bizarrt. Ja. Fan, han sätter ju varenda... Vixentail säger också god morgon. God morgon Vixentail. Ryan, lite kul att tänka på att detta public service men sänds från en vanlig killes lägenhet med samma amatörutrustning som alla i chatten har hemma. Nu vet jag inte om jag skulle kalla Anton för en vanlig kille, till att börja med. Han är en ganska ovanlig kille. Vi sitter ändå med 5 skärmar framför oss, ja. 3 datorer, massa specialgrejer. Det är alltså ljudisolerade paneler på väggarna. Ja, det är inte jättemycket amatörer över det här, är det inte ändå? Nej. Jag skulle vilja så här lyfta upp och visa, men jag vågar inte dra i några sladdar. Men det är en ganska avancerad setup ändå. Så att, ja, nej, men det här är... tycker ändå att det känns bra. Så. Jag tror jag klarar det här. Steelbath Suicide vill att jag ska hälsa till hennes fina flickvän Vanessa som sitter hemma och kollar på er. Hej hej Vanessa, hälsning ifrån oss på Petri Spel och Steelbath Suicide. Great Jargus. Liten shoutout. Just det. Bad news, take down. Va? Nu Tobias får du jaga ett stormonster. Okay. Nu kan du kan börja med att slipa ditt svärd. Hur är det? Ja, då rattar du lite på den här menyn med pilknappar. Den här? Ja, så kan du ratta fram tills du ser en gul symbol med ett svärd och en liten sten. Lilla slipstenen, där. Den? Nej, eller den. Den gula, där. Så slipar du. Exakt. Nu är det vass igen. Du ser den där gula mätaren uppe i hörnet. Ah, okej. Okay. Normalt sett är den... Eller när jag spelar brukar den vara grön. För att jag har andra typer av vapen. Men just det här, de här svärden är väldigt... De är så känsliga för slitage. Så att de blir inte så vassa. Så att när den där blir röd, den där mätaren, så kommer du ha ett... Liksom, trubbigt vapen som inte kommer göra så mycket skada och i värsta fall studsa av fiendernas sköldar. Liksom. Kan ni inte lägga upp en bild på Instagram? Vill du upp en bild på Instagram? Nej, jo. Det gjorde vi väl. Har vi inte lagt upp en bild på Instagram? Vill du upp en bild på Instagram igår? För 14 timmar sedan. Alltså det är nu jag trackar. Setupen. Slipar fel sida av svärdet. Crazer 22. Gjorde du det Tobias? Nobit. Kan man välja sig? Nej, jag skojar. Toffsvipan tycker att det är bra flyt i fightandet nu, Tobias. Det vet jag väl inte om jag kan hålla med om, men lite förbättring. Är det första Monster Hunter för dig, Tobias? Ja. Zombie Nick undrar, om du har lirat något innan. Nej? Kalle Berling säger hej. Hej, Kalle. Hi, Toys. H1 Toys. Oklart uttal. Ändå, hej. God morgon på dig också. Vi spelar på PS4 Pro. Jag har inte provat på vanlig PS4, så jag vågar inte säga om det är någon skillnad. Jag har faktiskt inte koll, men lite skillnad kan nog vara. Man brukar få göra en inställning vad man vill prioritera för typ av kvalitet. Så att man kan välja... inte hitta välja tillbaka. Om man vill prioritera typ grafik eller framerate och så vidare. Så har jag Instagram. Ja, jag sa säkert Instagram. Det ligger en bild på Twitter i alla fall, vet jag. Gud, jag är också trött. Jag har inte sovit så många timmar. Lite. Hur många timmar har du sovit? Men jag blev väckt av någon som inte ville sova. Så att kanske 3 timmar. 3 timmar, oh, ja. Okej. Och du gick ändå 5 igår morse. Spelklassiker tycker att alla verkar höga på Monster Hunter-yran. Det är ju många som är pepp på Monster Hunter alltså.
can use that as slinger ammo. Great for getting a monster's aim attention slinger, or creating a distraction. If you're clever, you can use the slinger. En slinga, det är det. Du kan alltid, du kan skjuta dina små. Glöm inte slipa svärdet. Frisket 1, 2, 3. Ja, men exakt. Men det här svärdet blir inte bättre än gul nivå. Så att... det är ingen idé att slipa det mer än så här. Oj, Kalle tycker att vi är bra. Skriver hem. Ah, H1 som H1Z1. H1 Toys, alltså. ImpK undrar om Monster Hunter World kommer till PC. Ja, det gör det, men senare. Ett monster med dreadlocks. Vad kan gå fel? Kommer vi. Ja. Vad kan gå fel, Tobias? Är det någonting som går fel? Ja, det är lite fel. Mm. Det jag tycker är så härligt med Monster Hunter är att det är väldigt mycket HUD och interface i sig. Men det är inte som att så här, monstret har en livmätare ovanför huvudet, utan man får liksom studera monstret och lära sig lite. Och så här, okej, nu flyr det här monstret, vad betyder det? Sen har man en liten ikon på minimappen man kan se om det är på väg att stryka med. Men, backa. Där har du honung, plocka den. Ja, det är jättebra. Också. Ja, men honung är jättebra, för det får du high potions utav. Eller mega potions till och med. Heter det. Det är superbra. Det är så skönt att allt det där craftas automatiskt nu. Det har du inte gjort i tidigare spel, utan då var man tvungen att liksom gå in i menyn och hålla på och halva. Här är det som att spelet ändå fattar att man antagligen vill ha potions. Då gör de potions åt den automatiskt. Jocke undrar om du inte kan fixa ett lite större svärd, Tobias. Ska jag jobba på det? Det här är ju ett pyttesvärd jämfört med den här nissen vi pratade med. Ja, oh, faktiskt. Den är ett ännu större svärd. Det var ju typ ett klåd i Final Fantasy 7-svärd nästan. Mm. Vi fick en Cloud-referens i chatten också här. Ja, det var så? Mm. Vad här är det? Jag tror att det går bra för dig ändå, Tobias. Det ser ändå ut som att du vet vad du håller på med. Eller? Nu har ju, jo så här, nu har jag ätit någonting. Nu har ju supermätt. Så nu kan han liksom lägga sin mage till dig. Jag tappar inte. Nej. Däremot så kommer det smått igen. Nu går det, triangel. Oh, det var väl ganska mycket tid. Det är lite jobbigt att sitta och backseat gamea. Kan bättre själv. Nej, det är inte det. Det är bara, eller jag har inte köpt det här vapnet. Det verkar kul. Men jag blir så här spelsugen. Det rycker i speldarmen. Satan, vad är det? Mår du mycket skada ut att det? Ja, han är säkert liksom, han har säkert tagit en hel del skada och då kan han nog kanske vara lite mer aggressiv. Så att han har käkat någonting så att han är sådär uppsväll. Det vet ju själv hur det är. Man äter lite mycket på se. Knäppt upp genusknappen och så känner man att det ändå inte hjälper. Det är exakt det som händer för Great Jagras i måten just nu. Åh, sticker jag inte. Är det? Nej. Oj, snyggt. Sen kan man ju börja liksom hugga av kroppsdelar och taktiskt välja vad man ska attackera fienderna för att disabla olika funktioner. Det finns till exempel fiender som har gifttaggar på svansen. Hugger man av svansen, då kan ju inte de använda den attacken längre. Så att det finns liksom sådana taktiska, det finns fiender som... nu har jag liksom inga potions kvar. Kanske får springa och leta lite. Fast du har ju din lilla katt hjälpte dig nu. Nej. Ja, men det gjorde han. Någon gång emellanåt så kan din lilla katt slänga en bigger wasp på dig. Och då hela den dig lite grann. The CCL for life frågar ofta vi kommer streama. Vi kommer streama ungefär 4 gånger i veckan. Vi är 4 personer i streamredaktionen som kommer ha varsin dag.
Och då kommer vi streama ett gäng timmar. Vi har ett schema som ligger lite längre ner här. Så nu kommer ju andra att attackera mig också. Ja. Jobbigt. Ja, det är lite kul är det väl? Ja, men nu är jag mest stressad. Mm, det ska det vara. Så har du ju tidspress på det också. 50 minuter för det. Just det. I den här tillfällen kan man ju kasta grejer på dem. Jag vet inte om det är så de måste stanna. Och det kanske är. Han kanske blir sur om du kastar det på dem. Tryck på magen, då måste han gå på toa, hälsa Gimli. Jag vet inte om det funkar så. Ja, nu... Oh, nu är jag nästan död. Slipar du svärdet, Tobias? Yes. Bra jobbat. Nu har vi koll på er. Här ser samma fighting-taktik som Fares. Faresfarsan använder magen, hälsa Gimli. Det verkar funka ganska bra ändå. Han bjuder ju på lite match för dig, Tobias. Ja, verkligen. Jag tycker det är lite jobbigt att man inte har en aning om hur man ligger till. Varför det jobbigt? Det är bara man vill tänka på att man är lite nära och... Nej, fast så här. Han har ju ändå försökt fly från dig några gånger. Han har ändå sprungit ifrån dig för att äta. Nu har du på marken, ser du den där gula grejen till höger? Det är en... Nej, nu drar han. Det var i alla fall en paralysgroda som du kan sparka på, springa därifrån. Så paralyserar den alla som är nära. Men kolla, nu är det en scoutfly som piper efter den där Great Jagran. För nu är han på språng. Ja, jag märker det. Men är han nära att dö? Det är det jag... Inte... super nära. Men jag, med tanke på hur mycket du har spöat på honom så är det säkert snart dags. Jag håller ju på att dö. Du är en mega potion där, det är lugnt. Bright moss can be used as slinger ammo. Launch it at walls to eliminate dark areas. Like the inside of a cave, for example. Det är bara att köpa. Sen har de också svaga punkter, så att han kommer ju ta mer skada till exempel om det står med huvudet. Ganska ofta så är de svaga svansen också. Å andra sidan liksom är det mycket lättare att träffa om man står och slår mitt i kroppen. Men du ser om det blir orangea siffror så brukar det betyda att det blir lite mer skada. En krit. Jag vet att det är bra i alla fall med orangea siffror. Ragnant undrar, kommer du spela det här igen, Tobias? Vad tycker du om det? Kanske. Jag ska gärna prova det när jag är lite piggare. Men det är inte alls omöjligt. Det måste jag tycka. Kalle hälsar att vi kan hugga sönder en fot så att den inte kan springa. Kan man göra det? Jag vet inte. Ja, kanske. Nu har jag slut på potion. Ja. Då är det dags för dig att avsluta den här fighten. Titta! Slå honom! Det var bästa. Det här är jättebra. Nu är det inte mycket kvar. För när de tappar han en liten grej... Åh, då kommer ju en annan och räddar honom. När han tappar en liten grej nu, det brukar de göra när det börjar närma sig slutet. Och slå bara. Och nu slår du liksom kull honom också, så det är väldigt bra. Det är bara att köra på. Det måste bli svärt på sen. Hurra! Va? Det var väl härligt, var inte det? Nu ska du, nu måste du karva också. Karva? Ja, lägg ner vapnet, tryck på R1. Så, och så ställer du, och så cirkel, håll in, så får du karva kanske 3 gånger. Nu ser vi om vi får förlåt. Måste jag hålla in? En Great Jaguar Scale. Det här kan du sikta vapen med, eller rustning. Ja, du måste hålla in om du vill göra flera gånger, annars måste du trycka manuellt. Men nu är det bara att klättra upp här, eller? Tabzorgsd. Public service är ju finansierat via radio- och tv-avgift. Inte skattepengar. Vem gör rösten? Låter väldigt bekant. Jocke, eller hur? Jag tänkte att det var typ Troy Baker eller Nolan North som gör den här snubben som snackar med en. Jag tycker att han låter så himla bekant. Men jag googlar det här, men då hade inte spelet släppt.
Så att det kanske har kommit ut nu. Quest complete. Oj, jag glömde loota någonting. Gjorde jag? Det gör ingenting. Spice Girl, du glömde droppen under dem. Jag tror att han släppte en liten tår. Hej då. Det var bara poäng. De är bara väldigt poäng. Kalle, hälsa att vi är bra. Alltså jag tycker det är väldigt kul. Jag gillar världen jättemycket. Jag har lite svårt för just det kamera- och targeting-systemet. Jag känner mig... Det är kan lite också, klankig, men det är också det kan också här... vara för att jag har tagit det här svärdet. Som inte är så snabbt. Både liksom... ja och nej, men samtidigt så är det så här, det hade ju liksom inte varit Monster Hunter om man hade swishat runt i luften och bara liksom... Alltså hade träffat varenda slag. Nej. Det är ju som i Dark Souls. Där är ju också så här, gud vad klankig allting känns i början. Sen så lär man sig ju jobba med spelet på något vis. Mm. Oh, den här är fin, eller hur? Så jävla gullig. Well, you were right. There's our mark. Ja, nu vill jag att proffset visar. Storjägarens röstskådis är McCree. Det är därför det låter bekant. Roligt. Konst, god morgon. God morgon, god morgon. Okej, du vill se mig spela? Ja, nu har jag kört nästan 2 timmar. Ja, absolut. Absolut, jag kan jättegärna spela. Vad säger chatten? Är ni okej med att jag spelar? Jag behöver inte köra storyuppdrag, men ni kommer ju få se delar av världen som man inte har fått se annars. Ja, inga spoilers. Säger okej. Det är väl, alltså det är ju inte spoilers samtidigt, men ni fattar. Du snickstackar med chatten. Yes. Jag bara dubbelkolla här så att den tror jag bytte över. Yes. Hur många hittar du nu då? 380. Det är bra ju. Mycket morgonmys. Vi skulle kunna ladda på Facebook. Nej, jag laddar på Twitter kanske. Jag låter att det är ett kolla, du fick bonuslåd för att du hade söndagens huvud. Oh! Break Great Dagras head. Det är bra. Och break. Det var för att du fick in mycket headshots, eller? Mm, jag vet hur bra. Och så plockar din katt ut lite löv också. Det var bra. Vad är lövet bra för då? Det var en herb. Det kan bli potions. Om du craftar. Vill Elisabeth vara med nu då? Elisabeth är nog på väg hit, tror jag. På väg hit? Det kanske är så. Ja, hon skulle, eller jag tror det i alla fall. Hon skulle köra frukost. Oj, men nu körde pubg i morse. Ryan gillar musiken. Ja, men det är bra musik. Tyvärr hör jag inte jag Tobias musiken. Men jag kan intyga att den är bra, Tobias. Nej. Du får jag tror på dig. Mm. Vet man, förlåt, det kanske du sa när de frågade om den kommer på PC. Vet man när den kommer på PC? Jag kommer inte ihåg om. Jag tror inte det, va? Sen. För det känns som att så här, om man tänker sig att kameran till exempel kontrolleras av musen istället, så tror jag att man skulle kunna känna att man har lite mer kontroll. Eller det kanske är ett spel som man väldigt mycket vill spela med handkontroll. Nu ska vi se lite andra vapen då, kanske. Jag kan visa Insectgladen, den är ju rolig alltså. Mm. Den är krånglig men rolig. Den är kul när den funkar. Ska vi se, då är det, här är din gubbe då. Yes, nu ska Angelica spela med sin gubbe som är Nicky. Kolla min katt! Alltså, hur kan man inte älska min katts outfit? Skelettkatten. Den är jättegullig. Mm. I Matchmaker online någonstans. Ja, Olle, jag håller med. Det är väldigt snyggt. Bra värld. Men som nu till exempel, de uppdragen jag gjorde var ju i någon slags samma del av den här nya världen. Det finns, jag tror det finns 5, blir det va? 5 olika världar. 5 olika världar, okej. Okay. Eller olika liksom banor. Och de är ju väldigt olika. Och det tycker jag är superhärligt. Mm. Det här var ju som en djungelbana. Så finns det en ökenbana. En
skelettbana, en korallbana och en bana till. Som du inte har låst upp än? Som jag inte kommer på vad det är för någon. Jag måste väl ha låst upp alla. Det vore orimligt att jag spelat i 46 timmar och inte. Det är några, jag säger, det är några passiva sol... timmar när jag stått på i bakgrunden. Och när du har varit solspelare har du kunnat spela i 100 timmar utan att vara på alla ställen. Ja, det är sant. Det är sant. Okej. Okay. Spelklassik skriver katten bara, det är jag som är döden, jag har vandrat vid din sida länge. Bobby heter katten. Kan det vara taget från din riktiga katt Bob? Ja, han ser till och med ut som min riktiga katt Bob. Blir Dante avundsjuk? Jag brukar döpa efter Dante i vanliga fall, så nu kände jag att nu är det Bobs tur. Dante, jag har ju två katter, Bob och Dante. Dante har jag haft ett år längre än Bob, så Dante har alltid varit så här första katten på något vis. Mm. Här är mitt hus i alla fall. Vi ska jäklar. The tour. Men har du... Här är mina husdjur. Har du uppgraderat på något sätt? Eller, ja. Två gånger. Här bor jag. För det här var ju flådaren. Den välkommen lilla... hem, så att säga. Det här var ju flådaren. Det lilla skiffet. Slå ner på fällen. Det lilla skiffet. Jag fick. Ja, nej. Man får ju jobba sig upp här i världen, va? Får man göra. Kan man gå ut och sätta sig lite på bänken vid min... lilla damm. Här är mina fiskar. En sån här anglerfish. Det är så fin. Fick en login bonus. Ja, har du liksom, har du handplockat allt här? Nej. Ingenting. Nej. Det blir så att jag har satt ut mina husdjur liksom. Soki skriver, fan Angelica, du har kommit en bit. Ja, en bit. Härligt. Thanks for noticing. Ja, men titta här, så kan man sätta ut vilka djur man vill ha liksom. Till exempel en dyngbagge. Här är en liten bagge som kommer rulla bajshögar på mina lyx handknutna liksom. Tyrant hopper. Det känns som att det är mycket så detaljer man kan pilla med. Mm. Va? Det här är inte detaljer, det här är spelet. Jag är nöjd med min inredning i alla fall. Det jag skulle göra var väl byta kläder på min lilla katt, tänkte jag. Ja, men jag känner ändå att jag vill visa er insektsstaven. Den är kul. Mm. Så det är det kommer bli. Du får relaya till mig vad chatten säger. Absolut. De pratar mest nu om spel till olika konsoler och vilka konsoler folk kör. Ja. Vad vill ni att jag ska jaga då? Monster? Ja, finns det några önskemål? Mm. Ta något som ser... Jag vet inte hur mycket stora valmöjligheter du har, men något som ser spektakulärt ut kanske? Det kan jag göra. Vi kan till och med... Små... Satan vad mycket quest. Det är lite små bonus. Alltså de här är inte så här, det här är bara random uppdrag. Okej. Okay. Ska vi hitta en... Jaga Kraken, säger Ragnent. Kraken! Jag tror vi ska ta den här. Swoki skriver Liviana eller Snödraken. Mm. Det blir jättebra. Så. Men då kanske inte ska ha ett isvapen. Finns det en Kraken? Nej. Det hade varit häftigt. Loch Ness skriver han. Okej, jag fattar. Jag fyller er dem med Bigfoot kanske? Ja, jag ska se. Vad är det här nu då? Jag har ju researchat massa monster. Jag har ju lärt mig. Jag har ju dödat massa många gånger nu att jag börjat lära mig grejer om dem. Så okej. Okay. Nu vill jag bara kolla så att om jag ska jaga inte är immuna mot elementet på mitt vapen. Det vore så jobbigt. Kör vi så här. Kör vi investigation. Så. Menar Legania skriver. Legiana. Eller leguaner. Legiana står det. L-E-G-I-A. Vi kanske kommer stöta på en sån. Skulle jag kunna tro.
väldigt nöjd med min outfit ändå. Jag tycker att det är... Du har jobbat mycket på den. Kan man transmogga grejer och så, eller är det... Ja, man kan byta färg på dem, tror jag. Mm. Så lite men jag är inte nöjd med de här skorna. De matchar liksom inte längre. Så de borde jag egentligen byta. Spelfrost, alltså, som jag sa när jag testade det, det var ju första gången jag spelade Monster Hunter. Jag tyckte det var kul, jag gillade världen väldigt mycket, framförallt var det väldigt, väldigt snyggt. Hade lite problem med kamera och kontroll. Vad ska man säga? Kontrollen över mina actions. Det liksom, man kände sig lite klankig som Erika sa. Och... det är nog någonting man kommer in i och lär sig, säkert. Mm. Så är det. Men jag, det är ju alltså, det är väldigt, väldigt roligt att spela ihop med folk, tycker jag. Ja, det kan jag tänka mig. Det är kul. Samtidigt som jag tycker att det är kul och jag brukar försöka klara allting själv en gång först innan jag liksom... Finns det monster som man måste vara flera för att klara överhuvudtaget? Nej. Jag tror faktiskt att det går att klara allting helt själv. Nu ska vi se om jag har lite grejer med mig. Ja. Vi kan fånga en fälla, det är också roligt. Det kan man göra om man vill vara extra klurig, då kan man fånga dem levande. Det tycker jag är väldigt roligt. Jag ska byta lite utrustning på den här lilla figuren också. Ska få se, ni som pratar om Horizon. Spel för oss, jag kommer nog också definitivt testa det när jag kommer på PC, tror jag. Titta! Satan. Vad tycker ni om det här då? Liten Horizon... Zero Dawn Crossover. Är det på riktigt? Ja, alltså, okay. Visst. Det var ett specialuppdrag som... Eller det finns fortfarande. Då kan man låsa upp. Då ska man göra en liten Watcher-rustning. Okej. Okay. Det är härligt. Det blir man glad av. Äta mat. Viktigt. Så att vi ska äta... Nu så. Nu är vi redo att gå ut och slåss. Då har vi då uppdrag att hitta... Vi ska hitta... Ja, du ser, det här är en helt annan värld. Visst är den det finaste du sett? Ja, nu är det. Är så att, det här är korallvärlden. Ja, det är ju som att man är under havet, fast det är man inte. Det är så fint. Jag älskar det. Mm. Här har jag byggt en liten linbana dessutom. Det var bra att ha. Har du byggt den? Ja, jag har byggt den här faktiskt. Eller ja, jag gav någon sak till att de byggde den. Du samlade material. Nej, men jag trodde att den här fanns här från... Nej, den fanns inte från början, och sen gjorde jag något uppdrag så att de byggde den åt mig. Face92 skriver, det är lätt att uppfatta spelet som enformigt. Är det så? Det här alltså, känns som att du är bättre på... Om man på... inte tycker om att döda monster, så ja, det är klart att det är enformigt om man inte vill göra det här. Ja. Men jag tycker att det här är som är roligt. Och det är ju, det är så varierande monster, det är så varierande... Det är grindigt helt enkelt. Ja, det är absolut. Mm. Det är ju glorifierad grind liksom. Men vilket spel är inte det, va? Jo. Kan det vara så att han ligger och sover uppe? Vi letar efter två fiender. Julenius undrar hur det gick när vi spelade PUBG igår. Igår gick det ganska bra. Vi tog ingen kyckling tyvärr. Jag tror det, som bäst så var det 4 kvar som levde när vi dog. Det var surt att vi inte tog en kyckling. Sen spelade vi nu på morgonen, jag, Anton och Elisabeth. Och då var det riktigt kämpigt. Det märktes att jag och Anton hade varit vakna och streamat i 19 timmar. Det var slitigt. Eller 19 till var det inte, 17. Här har vi då min lilla insekt. Ser ni? Skicka iväg den. Och så kan jag kalla tillbaka den. Nu gav den och vad gör den annars?
Det är lite olika. Nej, men den hjälper mig att slåss. Och om jag kan liksom sätta ut targets. Och då åker den iväg och attackerar på den targeten. Och då släpper den också lite dust. Mm. Och när jag slår på det här dustet, så det är förrörigt, då aktiverar jag en ability. Och i det här fallet så har jag aktiverat så att den gör healing. Det har jag valt. Man kan liksom infusa sina insekter med olika element. Kan sten är bra. Paulumu heter den som vi jagar. Vi har också den här legionen här på kartan. Den är ju lite jobbig. Så vi ska jaga den här flygande pälsbollen. Okej. Okay. Vi ska bara hitta. Vi ska se om våra scout for life hjälper oss. Titta, nu fick de kon på något. Tror jag. Mm. De vill att vi ska in i något. Vad var skojigt, då började jag Anton. Jo, det hände en liten olycka. Det var synd. Men det ordnade sig. En olycka? Nej, det var så vi spelade Mystic Dungeons. Och sen så satt Anton i min flying mount. Ja. Och sen så blev jag summonad till dungeonen. Och tänkte inte på att Anton skulle åka ur flying mounten när jag försvann. Ja, och trillade ner. Så då trillade han ner till sin död. Så höll han inte på att komma till sitt... till sitt lik, så han kunde inte resurrecta. Till slut så fick en i partiet flyga till Antons lik och resurrecta honom. Jobbigt. Nu håller jag alltså på att jaga den här Pavloman. Jag har fått kon på den, så jag följer med gröna blossen. Ervalord skriver, härligt med röda. Känns som att det känns som mycket plikande innan man kommer igång att jaga. Eller tyckte jag att man kom in till att jaga en förhållandevis stor grej ganska snabbt ändå. Alltså, jo, Här har vi något. Titta, den här ska vi jaga. Hadouken undrar, vad känner ni om Monster Hunter vs. Dauntless? Jag har inte spelat det. Inte jag heller. Berätta mera. Kolla, den här. Så, mitt och frun då, innan jag börjar liksom banka på den här, det är att jag ska skicka ut min insekt så att den får suga tre olika sorters juice från den här gubben. Okej. Plocka upp en röd, för de är buffar. Nu fick jag en vit, jag behöver också en orange. Jag är lite osäker, jag kommer aldrig ihåg vad man hittar vad. Det är så pass mycket mechanics alltså. Ja, så ser du de här gröna molnen med flygfän. Mm. Om jag skjuter på dem, då... Om jag slår på dem så kommer jag få en effekt, och i det här fallet är de gröna. Nu fick jag orange, bra. Nu är vi klara med det. Då har jag fått alla boosts jag vill ha, då kan jag göra det här. Kan jag behöva påba helvete lite på stammarna för slut. Okej. Det är mycket kul om det var meningen att du skulle landa där. Exakt. Oj. På tal om grind, vad tycker ni om Allied Races i WoW? Jag har faktiskt inte hunnit börja med det än, så jag sparar lite på det känner jag. Men jag ser väldigt mycket fram emot det. Det ska bli spännande att se hur det funkar och hur det känns. Det är många som har varit oroliga att det ska kännas overpowered med, vad heter det? Allied Races som har många olika racial abilities och sådär, men jag vet inte, jag tror det kan bli kul. För alla som vill ha ett långt spel i dagens tid så är Monster Hunter World rätt för dig. I snitt har det 55 timmar playtime för att nå low tier endgame. Haruken skriver, Dauntless är ett mycket likt spel, ligger i close beta för tillfället och jag testade lite igår. Det är ganska nice. Spännande, vi ska kolla in det. Dauntless alltså. Mm. Tack för tipset. Sen skriver Tossi från Look at her go och Pogchamp. Kan vi få några Pogchamps för Angelica? Vi har förtjänat lite för få Pogchamps idag. Det är gött att få med det. Dags att fylla på juicen igen. Det är lite så man jobbar med den här, att man juicar på. Och sen så bankar man lite. Du har någon slags, vad heter det, djurhud på dig nu. Vad jag drar på mig en mantel här som skyddar mig från skada en liten stund. Mm-hmm. Men det var ju ovärt eftersom jag tar den igen. Uh,
men nu flög han ju iväg. Så att det är bara jag efter. Det är bara jag. De är ganska stora de här banorna som vi tittar. Alltså och så är det flera våningar liksom. Mm. Så det är ju så här, alla banor liksom vecklar ut sig och blir större än när man har gjort alla uppdrag, okay. Känns som. Och det tar ju ganska lång tid innan man börjar hitta. Sen kan man vara dålig och missa ett hopp också till exempel. Då blir det ännu längre. Soki skriver, Angelica, använd snabbmenyer. Jag vet inte vad det betyder. Men... det är min sämsta grej att jag har än så länge vägrat lära mig snabbmenyerna. Nu tror jag att jag trillar ner en gång till. Jag tycker att det är... Jag vet inte varför jag får inte ihop det med snabbmenyerna. Vi blir liksom inte kompisar. Det är mycket märkligt. Jag undrar om det är närmare om jag bara går hit. Det finns en snabbmeny. Här. Ja, har jag satt? Ja, man kan... Det finns snabbmenyer. Okej. Okay. Ja, jag tycker bara inte om dem. Det finns ju, alltså grejen är, det är inte bara den där gubben som bor här heller. Utan det är ju alla möjliga fiender, så man kan ju stöta på andra rätt jobbiga. Mm. Nu är ju jag kanske lite högre level än det här uppdraget egentligen. Kolla, här hittar vi den andra kompisen som ska hjälpa. Ligger annars lappar. Så, josen jobbar vi på nu. Vi ska ta den andra gubben också. De jämför i chatten med Shadow of Colossus. Men jag tycker det här känns ju... Det är ju precis som att det är mycket mer... Vad ska man säga, byggt på att hålla på och pilla och små grejer med saker. Mycket items, mycket liksom vapen som ska slipas och hem som ska uppgraderas och så vidare. Det här var inte läge att slipa sina vapen, men ja. Det finns ju en boss, alltså som den där som vi mötte i början, den är ju väldigt Shadow of the Colossus-ig. Mm. Okej, jag kan slippa. Ska jag lära mig använda snabbmenyerna nu för att slippa? Alltså jag får ju inte slippa det här vattnet, jag måste gå ifrån. Det jag funderar på är om... Han är cool, han skickar ut en, liksom, en flash som stunnar. Skulle vilja ha... Det blir liksom, det blir lite dans utav att använda det här vapnet, tycker jag. Hela tiden ska fylla på ljus. Nej! Tycker vi är så här också för att ni ska få se. Vi kan... Nej, det kan man inte göra skriva. Man kan skicka ut ett SOS, för då kommer andra spelare att joina. Och då kan vi bli fyra färs. Då är det ju åtta av. Det är ju minimappen röd runt om den. Betyder det att den det är... Det betyder det, exakt. Ja, bara det. Inte att, du, att den är låg helt enkelt. Nej. Vi står bakom honom när jag gör dem där. Ibland så... den här har så litet huvud. Det är huvudet jag vill sikta på för att få in vägen. Så då kan man göra lite mer kombos om man har alla tre insektsbussarna på sig. Okej. Plötsligt att det blir bättre.
Pipan och Angelica, det är ont i hjärtat. Men nu går det bra. Oj, skojar. Jag ska slipa ner det. Det var om någon hoppar på mig nu, bara det. Jajamän. Han vill slipa. Ja, han slipar i alla fall. Så det är lugnt. Vi är Är det slipa hela tiden som gäller? Ja, alltså så fort den blir rostig måste man slipa. Slöva. Rostig hoppas jag inte blir. Jag vet. Nu drar jag den här. Kajta. Det är han som kajtar mig. Det är du, det händer inte så ofta. Mm. Det är härligt ändå. Så springer han till den här kompisen. Nej, är han under nu? Det som hände nu var att han blev av med alla mina juicer. Sen kan man också liksom, ha sönder olika delar på dem. Jag antar att man kan ha sönder hans lilla diadem så att man inte kan skicka ut de där ljuspuffarna längre. Okej, men då är det att få inträffa på diademet. Jag antar att man sabbar en skalle. Mm. Ofta kan man hugga av sönder på dem också. Jockey, ja, lite grann, men det är ju mycket mer att man ska hålla på med gear och management och ha sitt hem och... så att det är Sherlock Holmes idé att man ska ut och jaga stora monster, men med andra delar tillverkade kan man säga. Det här tycker jag, det här handlar ju väldigt mycket om att alltså, man dödar monster och får unika liksom... Farma loot för att kunna bygga eller uppgradera sina vapen. Mm. Kolla, nu haltar han. Nu är det ju väldigt uppenbart att han är börjar bli krasslig. Då ska vi inte låta honom dra. Måste vi ha tagit hans och svärd? Ja. Jag försökte köra med katana, men det gick ju... Åh, oh, han bara springer. Jäklar. Precis, det är ungefär som Cookie Clicker fast med monster. Absolut. Exakt så är det verkligen. Du kan ju klänga mig fast också. Oh, har du honom nu? Jag kanske ska döda alla hans kompisar. Med vittnen va? De kommer bli traumatiserade av det här. Nu spelar för mycket party hard. Exakt. Eller är det kul hörni? Man kan inte se hälsan på djuren någonstans va? Nej, det som kan hända är att man kan se små ikoner på kartan. Minimappen, så om de precis håller på att stryka med, då kan det bli en liten ikon på kartan som visar att de håller på att dö. Nej, Pilsner, prova inte Cookie Clicker. Jag lovar, det är ingen bra idé. Finns ett annat som heter Abyss Room också som vi... Nej. Fördelen var att Abyss Room fastnade aldrig i alla fall. Nej, jag vet hur det är. Cookie men jag får aldrig lota den här. Får man lota? Får man någonsin lota? Alltså. Kolla, du vet, jag missar också. Det är så lätt alla gånger. Så. Nu. Plocka fram lilla kniven. Karva lite scales och fangs och grejer. Om man har. Crafta med. Claws, blir det nu. Ja. Frågan är om vi... Vi har ju fortfarande den här flygande pälsbollen här uppe som vi ska ta i tur med. Det jag funderar på är om vi... Jag tror att vi teleporterar oss. Och så byter vi vapen så får ni se ett annat vapen. Ja. Finns det större monster? Fast i och för sig. Det kommer bli jättejobbigt att slåss mot en flygande med... Ni inte kan flyga själv. Ja, jag vet inte. Dokidoki undrar om det finns större monster. Ja, de här var ganska små. Alltså, man såg ju
det monster som man ser i början är ju ett monster. Det är som man klättrar på, det slåss man mot sen, eller? Ja, men sen finns det andra som är ganska stora, men... Nu är det T-time. Nu då har vi dubbelknivar att leka med. De är lite mer straightforward. Det är inte så mycket, lika mycket meck. Nu ser jag inte jag mina bollar. Men praktiska de här små scoutflysen som visar vart man ska någonstans. Det är ändå, uppskattar ändå det. Att det inte, här har vi ju. Det är ju nästa nivå, känner man. Den här är ju... Nu har jag ju kalvat den här till och med gånger fått en rustning som består av den här. Nu är det bara 10 minuter kvar. Så nu är det dags att rappa på här. Men det var inte den här som var questet, eller? Nej, exakt. Det är därför det är dags att rappa på. Men jag tror det ser ut mot jag. Just det, de här scoutflysen blir rädda när jag kommer fri där, så då visar vi. Det är en härlig feeling tycker jag när man springer runt och man glider ner för backarna och man kan också svinga sig i lianer. Det är coolt. Det är lite orealistiskt att kunna hoppa så där långt för mig ändå. Vad är du för rank nu? Vad är för rank nu? Vad ser man där någonstans? Jag vet inte. 12. De frågar, är du fortfarande i low rank? Nej. Nej. Egentligen inte, för det här är väl ett low rank uppdrag. Jag har precis kommit till high rank, så problemet med high rank är att jag får så mycket stryk eftersom jag inte har uppgraderat min utrustning till high ranken. Så nu är det som att spelet liksom lite har börjat om, för att nu har allting levlat upp och jag behöver liksom göra ny utrustning för att matcha det. Alltså hur långt bort är den här lilla fågeln? Men det är lite av ett drömspel där. Jag tycker att det är härligt. Jag gillar den här typen av grind. Jag gillar lootpeppet liksom, att så här, att man dödar en stor boss, det kan liksom ta en halvtimme och då bara hoppas man att man ska få exakt den looten man behöver. Spice Girl skriver, jag gillar pet en lot från Horizon. Det var du hade fått det i en bonus quest. Exakt. Det är ju fortfarande katten. Men katten har på sig Garden. Det är en Horizon event i spelet. Jaha, det är en tie-in helt enkelt, eller? Ja. Det här är nackdelen med att jag bara har någon som går på krig. Jag vet inte hur väl det förmedlas på streamen med tanke på bitrate och så, men det är väldigt bra grafik på den här pälsen, måste jag säga. Det är otroligt snyggt. Det här är ju superknepigt att man har för flyg så mycket. Jag vet inte riktigt. Hur man ska slå på honom. Oj, nej! Man puttar ner mig här. Vad hände? Jag blir lite stressad över att det bara är 10 minuter kvar. Att den här hunden bara har fått flyga. Har Angelica spelat de tidigare MH-spelen till 3DS? Ja, absolut. Grindhunt undrar även om, nu när Peter finns på Twitch, kommer vi nu behöva betala ett radio- och tv-avgift även om vi inte har ett radio eller tv? Jag fattar inte varför alla tjatar på oss om så här radio- och tv-avgiften. Det har väl inte vi koll på. Nej, vi är bara radio. Jag tänker ändå att det är rimligt. Folk är nyfikna. Det är det, absolut. Men så här, eftersom att vi fortfarande kommer vara med i radio och göra podd för Sveriges Radio och så vidare, så är det ju det som är någon slags kärnverksamhet. Och det här är ju någonting som ingår i vår spelbevakning. Grejen är så här, vi hade ju suttit och spelat ändå. Alltså, ofta så är det ju det att vi sitter och spelar då i vårt för att ha koll på spel. Och då kan vi lika väl sända ut det och göra en rolig grej av det.
Och många vill väl vara med och veta vad som händer när vi ska få se upp hela taget, tycker jag, tänker. Ja, sen framförallt, det här är ju, tänker vi, ett sätt att ha massa kontakt med er som lyssnar och numera tittar på det vi gör. Verkligen. Prata mer och spela mer. Och, vi tror att det kommer bli skitroligt att göra den här nya grejen med Peter Spel. Gillar inte tidspressen, skriver Macandal 86. Nej, jag bara heter... För jag tänkte först 50 minuter, det låter ju super... Men den här var nog inte 50 minuter. Nu ser jag okay. Inte lång tid kvar för att... Det var ju supergeneröst, tänkte jag. Men det är också så, jag märker att om man blir lite high-leverad så är det lätt att bli sidetracked och börja slå på andra grejer. Exakt. Det var otaktiskt av mig att byta vapen dessutom. Det var inte så bra. Där borta är jag ju. Nej, men i och med att jag byter vapen så är det svårt att komma åt honom eftersom han flyger så mycket. Mm. Men jag tror nog att vi ska kunna få ner honom. Det är 5 minuter kvar. Spocky skriver, min första Anjana Hill tog 40 minuter, var helt svettig. Jag förstår det. Alltså jag tror att allas första Anjana Hill är ganska svettig. Den är ju liksom... Det var den stora T-rektorn. Ah, okej. Okay. Men nu har han ändå tappat en Wyvern T-rektorn. Han bor ju... Dog du? Nej, jag somnade. Alla somnade. Varför somnade alla? Det är faktiskt högst oklart. Men det är det som sker. Jag tror inte att det är mycket kvar nu. Alltså. Han ser ju rätt häftigt, tycker jag. Talvi, god morgon. Hur står det till? Var ni så pigga och fräscha ut? Det vet jag inte. Jag har duschat. Jag har duschat. Jag har inte duschat. Det är så dit. Knappt ätit. Men jag har inte ens ätit på det. Vet man inte varför de somnar alls? Jo, jag tror att vi slog på en sak som gör att alla somnar. De släpper ut som stora. Jag tror det. Jag ska inte svara på det. Nu flyger jag. Nej! Jag har bara 5 minuter kvar på att låna. Du vill slipa svärdet också. Nej, men det har jag inte tid med. Jag misstänker att de där 5 minuterna har du gått. Vi springer efter. Grejen är att nu, även fast jag dödar den ena så har jag inte dödat den andra, så då är jag ju rökt ändå. Det här är mitt värsta. Ja, jag skulle hoppa på en lian där. Men grejen är att nu han ändå, han flög bort från mig, han ser rätt trött ut, eller hon, oklart. Så jag tänker ändå, jag har gått och lagt sig till och med, kolla. Ja, snyggt, det kan inte vara mycket till på. Det var nog på det brända. Så, nu fick ni se dels korallvärlden, men också insektgleiven och dual sword. Ska vi se något mer? En värld till. En värld till, absolut. Jag kommer du vara vaken när det slutar Tobias under Reinant? Ja, det tänkte jag. Jag kommer nog däremot, när vi börjar närma oss slutet på Monster Hunter, kanske ta en paus och sätta mig och kolla lite mail och göra någonting annat än att sitta... Kolla mig, sitta och spela. Är det drömmer om att få göra? Ja, men någonting bara som stimulerar någon annan del av hjärnan än att titta på tv-spel. Jag vill de i chatten se på någonting? Hur länge lirar ni MH? Vi kommer köra på med det här till 12, så att 1,5 timme till ungefär är planen. Vi kan alltid byta om ni är trött med. Vill du köra mer? Jag vill att du kör en till. Sen ska jag prova. Sure thing. Jag ska springa snabbt då. Lämnar du mig ensam i chatten nu, Tobias? Du snackar skit om Tobias när du inte är här. Fick vi lite lot, det var härligt. Jag älskar lot, det är mitt bästa.
Chatten är så långt bort från mig nu. Crazy Cats är. Ja, jag var skeptisk till Monster Hunter till och med. Alltså första timmen när jag spelade. Men nu är jag helt fast. Nu är jag helt fast. Men jag tyckte att det var bra. Kanske 3 timmar in. Men jag blev så överväldigad av hela världen och det fanns mycket att göra. Det var så mycket fiender. Och jag blev sidetrackad hela tiden. Men nu känner jag uppskattar verkligen att det känns som att världen lite lever sitt eget liv. Det här är kanske det mäckiga, att det är lite, det är en massa olika typer av uppdrag som man lite så ska ha koll på. Och sen leverans som man kan göra. Och så vidare. Jag undrar om vi ska prova ett high rank uppdrag. Kan det vara så? Det vill säga ett svårt uppdrag. Kolla till mina planteringar. Se om det har vuxit några svampar på sistone. Jag har någon insektsgrej här. Jaja. Vi får dem att fortsätta. Prata med mig. Jaha. Håll in X och lotar man snabbare. Va? Håll in X och lotar man snabbare. Nej, men det låter ju... Nu försöker ni lura mig igen. Jag är ju för naiv för att hänga på Twitch och inse. Jag såg också att Crazy Cancer påpekade att det var förändringarna för PT-spel som skapade tveksamhet. Såklart, ja, jag förstår. Jag förstår det. Och det känns väl ganska naturligt. Det är klart att man, när någonting som man då kanske gillar förändras, så blir man väl alltid lite skeptisk, tänker jag. Men jag vill ändå att ni som tittar ska veta att vi har lagt väldigt mycket tankeverksamhet och energi på att försöka få det här att bli så himla bra som det bara kan bli. Och göra Petri spel på ett sätt som vi tror lyfter det till nästa nivå liksom. Och låter oss göra någonting nytt. Kolla, har du sett hur mycket pilar det är? It begins, pilsen. Nu har jag snart min första gruva i Cookie Clicker. Damn you. Förlåt. Nej, jag vet inte ens vad jag håller på med, jag tryckte fel. Titta, alltså jag har så mycket grejer. Jävlar. Massa loot. Vad ska du göra med allt det där? Jag vet inte, nej men du är ju mest värdelöst. Men sälj. Nu är du high rank som gäller, det är en helt annan femma. Jo, jag skulle byta utrustning, change equipment. Talvi skrev, tyvärr var jag tvungen att lägga mig runt 11:30 igår kväll för jag var för trött och vaken i runt 30 timmar. Oj. Jobba natt och vände på dygnet varje fredag, usch vad drygt. Det är, alltså jobba natt, det är slitigt. Jag avundas inte att behöva göra det. Jag tänker vi ska... Nick och GG, vi kommer också sakna Suspel och Viktor, men de kommer nog dyka upp här förr eller senare, har jag en känsla av, och pryda streamen med sina söta nunor. Nu ska vi se, jag vill... Jag vet inte om vi ska till Rotten Vale. Jag ska bara hitta ett uppdrag som passar. Jag tycker att det finns något. Man måste ju inte heller köra uppdrag. Man kan ju bara gå dit och... Här! Ja, det är också rätt. Perfekt. Den här vill jag köra. Den här är rank 5. Eller 5 stjärnor. Jag är uppe så att jag kan ta sådana som är 6 stjärnor. Men det borde vara en liten utmaning, eller? Det visste att jag ville möta en specifik fiende på en specifik bana. Yes, och jag, Susanne och Viktor är inte längre en del av det vanliga PT-spel, men de är ju för alltid våra
kompisar och kommer som sagt säkert dyka upp och hälsa på i streamen. Och Victor vill vi framförallt att han kommer att visa upp sitt spel så fort, så fort han kan. Tarvi, man kommer kunna höra vår podd, men den kommer också, vad heter det, förändras ganska mycket hur den låter. Vår podd kommer komma igång den 28 mars och kommer då vara i sitt nya format, vilket är som, vad ska man säga, P3 Dokumentär fast om spel. Så det kommer varje vecka släppas en matig, härlig dokumentär om någonting från spelvärlden som är ungefär 20 minuter lång. Ja, vi har helt enkelt flyttat det vanliga spelsnacket som vi hade i programmet till Twitch är tanken. Och recensionerna kommer äga rum på YouTube. Vi kommer ha massa spelnyheter på Instagram som ju dessutom sen garanterat kommer diskuteras i streamen mellan oss och med er och alla. Mm. Waiting for party members. Ja, det kommer inte komma. Bästa vapnet, pojkes. Ja, Insect Glaiven är ju väldigt, väldigt rolig. Jag är väldigt, väldigt förtjust i den. Den är krånglig men kul tycker jag. Det är lite meck med insektsjuicen som sagt. Men roligt ju. Insektsjuicen. Blir du sugen? Får lite insektsjuice. Mm. Är det inte ett vapen för dig? Mm. Jag menar att du inte är sugen på att dricka insektsjuice. Nej. Nu är vi i vilken värld är det här nu? Nu är vi i Rotten Vale. Den ligger liksom nedanför korallreven. Ah, okej. Okay. Den här är... Det var så jävla coolt när jag kom hit och bara... Det är så... Titta liksom. Det är ju som korallreven fast... Fast förfallet. Mm. Det är så fint. Och så är det som... Det måste ju vara en stor bäst liksom. Det ser ut som tänder där uppe. Ja, det är mäktigt där. Nu ska vi jaga en drake som heter... Jag har glömt vad den heter. Ogdragoron, tror jag. Ogdragoron. Ja. Jag ska också döda de här nu. Dalvi, tack jättemycket. Jag hoppas att det ska bli superbra. Jag hoppas att du följer oss både här på Twitch och podden när den bra kommer ut och alla andra plattformar. Jäklar vad skjuter, det där ser ut som en sjukdom typ. Ja, det där är nog inte den, det är Radoban. Det ska vi egentligen inte mucka med va? För alla trevnad. Här har vi den. Odogaron heter den. Odogaron. Odogaron. Hallå, det är Speaking Lava. Vi ska ta och targeta rätt gubbe här va? Den här har jag knappt jagat förut, kanske en gång tror jag. Nej. Nu plockade jag taget honom. Ja, våra placerade ansikten. Vi har försökt mest nu passa in det så att det inte ska skymma grejer på skärmen. Ja, det är inte supervackert. Nej, det är inte... Vad heter det? Nu har jag på att känna att Elisabeth kommer att skitsur. Ja, jag tänkte det. Jag tror att Elisabeth inte är här. Helt enkelt. Wiggalike, god morgon på dig själv. Ja, god morgon chattgänget. Hörrni, kan inte ni som har kollat ett tag nu ändå, kan inte ni berätta vad ni tycker har varit roligast hittills? Vad har varit bäst liksom, under de här timmarna hittills? Vi har ändå på er 18 timmar. Ja, nästan... men ungefär. Ja, jag är nyfiken på vad jag vet inte, det är 4,5 timmar kvar. Så 19 har vi på. Oj. Kolla ändå den här världen, man blir ju... Det är ju spännande, den är äcklig fast också spännande. Det springlar vad spelet heter Monster Hunter World. Elisabeth skriker så att jag är här. Ja, men du får inte vara arg på oss för att det ser ut som du gör med de här konstiga ansiktsplaceringarna. Alltså, hon står väl utanför dörren? Hon är här, eller? Jaha, jag tror att jag menar att jag är här. Ja, det kanske är också. Här kommer jag ingen vatt. Är det här nere? Ja, det sitter. Ja,
Här får jag inte gå. Vad rörigt. Jag plockar lite insekter så länge. Det är mycket att lota här, vet ni. Fullt upp. Fullt upp, kamrater. Svenska skräckspelet var nice. Och Overwatch, ja. Härligt. Jag hoppas att, det liksom, att streamen har kunnat bjuda på något för alla. Vi har haft en ganska bra, eller försökt ha en bra blandning. Och samtidigt ge tid hon är, till. Hon menar ju att hon är i, att hon är i chatten, inte utanför. Okej, okay, då var det jag som hade fel. Det hade varit tråkigt ändå om hon hade stått utanför, tänker jag. Och väntat. Och vi inte hade... Ska vi se. Kommer det nu? Nej, det där var ju fel drake. Men kom igen, titta på den bara. Ja, vårt möte med skogsrået, det var jäklar. Ja. Det där, som jag sa, det ser ut som någon slags sjukdom. Ja, den är riktigt jävla näsig. Men det är ju inte den jag ska jaga. Vi ska jaga en annan här. Då måste vi bara hitta den. Jag vet inte var den är någonstans. Där! Såg ni? Här är den! Jäklar vad bråttom den hade. Här. Footprints. Så. Footprints. Spelet går ut på att spåra och hitta och jaga olika monster i den här världen. Och så låser man upp mer och mer och kan jaga svåra och svåra monster och få bättre och bättre gear. Mm. Så att det är ett slags... grind-version av jag vet inte, det känns ju inte riktigt som det, men Shadow of Colossus, alltså det är mycket det med att man jagar de här stora bestarna på olika quests. Ja, så handlar det mycket om att liksom uppgradera sin utrustning och det finns 14 olika typer av vapen och det finns hur många olika sätt att uppgradera dem på som helst. Varje vapen har liksom en unik spelstil, de skiljer sig åt väldigt, väldigt mycket. Vi kanske borde ha köpt några distansvapen också i och för sig. Mm. Mr. Kenneman, streamingplanerna framöver. Det är bara att scrolla ner så finns det ett schema för nästa vecka hur vi streamar då. Vilka tider vi kör. Och vi kommer ha liksom lite experimentlåda i början. Så, och säkert streama på lite olika tider, lite olika dagar. Kolla lite grann vad, hur vi når så många av er som möjligt. Ja, och jag tror att i början kommer vi nog köra kanske ganska mycket... vi som är i streamingredaktionen för att dels för att ni ska få lära känna oss men för att vi ska få lära känna er också lite mer. Men sen är planen att bjuda in en del gäster som kommer att spela med oss. Yes. Vad kostar Monster Hunter? Ja, det är väl som ett fullprisspel. Ja. Runt en 500 ring sådär. Ja. Här har vi den. Julian, vi ska definitivt posta schemat på Instagram för nästa vecka. Även om vi gör det idag eller om vi kommer göra det imorgon förmiddag. Men det ska absolut finnas så man kan hålla koll på det på ett enkelt sätt. Den här festen ska vi försöka spara. Jag tror att jag kanske... Jag har nog bara slått på något en gång förut. Det finns ju ganska många. Nu behöver vi bara röd också. Det tror jag att vi får immunen på. Ah! Jeppe, jag är lika, antar att du är lika fast i Monster Hunter som Angelica. Yes, yes. Kom igen, insekten. Ja, nu fick vi allihopa. Nej. Mackandal säger jag att han kommer att få in alla Angelicas streamingkalender. Och alla mina bara. Ja, oh, ser du det? Och andra är också vi bra. Vi andra duger inte. Oj, nu... Helvete! Ja, lite smicker. Då tappar koncentrationen direkt. Oj, kasta mig buskar och grejer. Nu drar jag en jävla maxport. Jag vill bara köra. Jag brinner ju. Ja, jag förstår ju vad ni menar med att jag borde larma den där quick-menyn. Jag måste sitta och huka en liten stund tror jag. För att bli av med några blöder. Jag måste vara så. Såg ni munnen? Ja. Oj, oj, oj. Det måste jag bara slå på den också. Sticklava, jag spelar också. Jag spelade nyss här. Jag har spelat framförallt hela natten. Jag är bara uppe och vevar i luften här. Det känns som att den här gubben är uppe. Det är inte en sån kul där. Jag slår på marken lite. Kör sweeps.
Oj, han smiter mig. Det är ju livsfarligt. Vad ska jag... Hur ska jag... Här. Han... Nu är jag också... Jag har slått ut den här gröna. Om jag slår på den så kommer jag... träffa den. Kommer jag träffa? Där, då får jag lite vila. Ah, okej. Okay. Men grejen är, du blöder. Det är inte bra. Jag måste... Jag gillar mat. Det finns ingen vad heter, lista på vilka spel vi kommer köpa nästa vecka än, men det kommer vi garanterat släppa där i början på veckan. Jag vet vad jag kommer spela. Jag kommer spela mina Playstation Fantasy Overwatch. Hur gör det på stream? Är inte det? Är det verkligen bra idé? Varför skulle det vara en dålig idé? Jag vet inte. Jag blöder hela tiden. Det är inte bra. Nej, det är inte bra. Jag måste huka mig. Leonard. Inte med plus nu riktigt. Jag har ju varit vaken sen ett dygn lite drygt nu. Så här draken. Men jag kör jättegärna en Afrocara på måndag eller tisdag. Oh. Lamora C. SC skriver, jag tröttnar egentligen inom några timmar på hack and slash spel, men det är verkligen en sjukt snygg miljö och monster. Kommer nog inskaffas i alla fall. Ja, Angelica rekommenderar du varmt. Ja, men verkligen. Jag är helt uppslukad och såld. Det är ju lite tid att komma in i det, men samtidigt inte lika krångligt som de gamla spelen. De var ju supermycket. Det här var ju superfantastiskt. Nu står de och flåsar för att de är trött. Kanske söndag längre, vi kan kolla. Annars så kan jag säkert på dagtid om det är tid också, tror jag. Habban, yes, vi kör hård. Ragnar, ja, du får definitivt spela mot mig. Jag vet inte hur bra du är, men jag är inte superbra. Jag försöker, men har ju kämpat. Nej, titta! De hjälper till! Du brukar ligga runt platinum i ranken ungefär. Det här har aldrig hänt förut. Nu kom det en massa katter och hjälper mig genom att knyta fast honom i en slå rep. Supersnäll. Star Wars försvar. Det här är det bästa som har hänt mig. Jag får slå min lille, men det händer inte. Jag drar också min insikt i väg. Nu, kolla! Oh! Dödsfrättlet. Det här har aldrig hänt mig förut, men det sitter som katter som kan erbjuda att hjälpa en. Och man leder dem åt till dem, och nu gjorde jag det. Och de hjälpte mig, och det var jätteroligt. Vad kul, eller? Vet att den skevan har inte ändrats. Det ser lite konstigt ut på en av bilderna bara. Det är tiden som står... Det är formateringen. Ja, det är formateringen som är lite konstigt. Vi kommer att köra Monster Hunter till 12 med tanken. Så från 12 till 2 ska framförallt Anton spela Hearthstone. Där ni ska hjälpa till att drafta Antons arena. Vill Anton köra det? Ja, jag tror det. Speaking of, det här är nog ett... Jag har förmatt att det är Antons dator sitter i GeForce 1080. Kan gå nu. Festen har ju just börjat. Hallå, GameChat. Nej, vänta. Nej, titta. Nu kom den annan gubbe och de slåss mot varandra. Nu, på. Nu är det på som gäller. Cards broken. Nu är det bara att veva här som gäller. Jag frågar dig också, Mackendal, vad har monstren gjort dig? Det är lite otydligt. Så... Ja, det kanske står i textbeskrivningen. Jag tror så här, det kan också vara att de heter monster för att man ska tänka, ja, ah, okej, det är monster. De är en fara bara. Ja, men visst är det så i... Nej, nu gjorde jag den. Jag rullade medan jag drack och då avbryter den.
Men förverkas Fortune då också? Absolut. Ja. Jag tycker att jag har sålde ganska mycket park på den här. Både... Har du legat spratt? Det är tredje gången du har spratt, eller? Ja, om... Ja. Paralys-slam på mig. Och jag har jättelite liv. Hur händer det? Då är det inte jättelite. Nej, men de har dragit ner max HP:n till typ ingenting. Nu drog ju den röda. Vad har katterna för backstory? Det undrar jag också. De är ju förslavade på något vis. Alla katter jobbar ju som någon form av så här assistenter eller i köket eller så här housekeepers. Ja, det är ju en... Vad fan, housekeeper. Lamora, vi spelade ett skräckspel som hette The Unforgiving, eller om det bara hette Unforgiving, som var ett svenskt... Unforgiven. Unforgiving, tror jag. Unforgiving. Som ett svenskt skräckspel. Som var, det var bra. Jag gillade det. Gud, han är så långt bort. Ditt pricking lava undrar, hur lång tid tar det att döda draken, lol? Tar alla monster så här lång tid? Det är jag också lite nyfiken på. Hur stor variation är det i längden på fighterna? Alltså, det är såklart, även om liv och sånt skalar när man är flera så går det snabbare för att man kan liksom distrahera. Så då går det ju såklart lättare om man är... Men alltså en kvart, 20 minuter tror jag är ganska vanlig längd på en bossfight. Så nu så här, ja, det beror på, hur ska man hitta dem? Jag hittar inte så bra på den här kartan för den har inte kört så mycket. Då tar det såklart lite längre tid när jag ska hålla på att springa vilse. Mm. Så att ja. Så att det är liksom inte om man har en halvtimme över och innan man drar till jobbet så kanske man inte klämmer in en... Nej, snabbis kan man klämma in. Jag ska flytta in det lite. Det sitter så långt ut, Tobias. Då ska vi se här. Kommer ni göra fler Hellstreams? Frågar Scarfix. Det är nog inte omöjligt. Men majoriteten av våra streams kommer nog vara på vardagar. Mm. Nico GG frågar Tobias, körde ni klart Unforgiving? Ja, vi gjorde det. Vi tog oss igenom att det tog kanske... Alltså, så snabb. En halvtimme mer än... Vi höll på kanske på typ halvtimme 40 minuter efter klockan 2. Jag sluddrar så mycket. Jag är så jäkla trött så jag kan knappt prata. Kan du säga bagare Bengtsson bakar bara brända bullar? Bagare Bengtsson bakar bara brända bullar. Det var ändå fint. Ja. Det är ju bra. Du är redo att sända radio. Hör jag. Här gick inte så bra. Han drog fruktansvärt snabb och drog. Jag har ju någon form av sjuka. Nej, nu fick jag tillbaka den. Jag hade så himla lite. Jag hade halverat liv. Det är som om jag var cursed i Dark Souls. Och så kommer den där jäklarna. Han är så långt bort. Jag springer på. Super, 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 super snabb gubbe. Vänta, en sån här har jag drömt om att fånga. Det var en krabba här någonstans, va? Ser ni krabban? Här. Den där. Nej, den drog, tror jag. Nej, nej, ah, oh, nej. Jo, titta, jag tog den. A soldier hand crab. Som kanske man inte vill ha som en husdjur, säger du. Hittat. Är det fan? Åh, nej. Vi
grejen är att jag vill inte slåss mot den där stora, känner jag. Varför? Varför? Ja, tror jag är den... Men du ser du inte på jo, den. Ser han ut som om man vill slåss mot? Men det räcker också vara t-shirts och dekaler, man vet aldrig. Ja, jag är ganska säker på att det är en jobbig fight. Oj, ekar det nu? Ja, det är något... Se till om det är någon slags rundgång på ljudet, för det, jag vet att det har blivit det någon gång förut. Nej, bra, det ekar inte. Himmel och skott på den här. Claes Eman, vi kommer inte recensera spel på Twitch, men vi kommer spela spel som vi recenserar, så det kommer garanterat vara mycket åsikter och grejer om nya spel vi spelar på Twitch. Men sen kommer vi göra liksom sammanfattade recensioner på YouTube utifrån de spelen. Sen kommer vi säkert recensera spel som vi inte har streamat också. Men som man kan säga att YouTube är liksom huvudspåret, kommer vara huvudspåret för att få den här recensionen. Ja, de kommer ju dyka upp i komprimerade varianter på Instagram. Ja. Vi postade lite spelnyheter. Vi postade en nyhet om Mario Kart om dagen. Just det. Att Mario Kart kom till mobil. Ja, alltså Nintendo har varit så himla antimobil förut. Jo. Kommer på att de vill casha in. De fick de gjorde bra med kosin på vad heter det, Super Mario Run eller vad heter det? Och Animal Crossing. Ja, det har de också kännat fram på. Det spår dem i huvudet. Sist kastade han tapp ganska mycket. Oj, jävlar, han kastade av mig. Nej, jag får gå igen. Snyggt. Kom igen. Kåt igen bara. Det är någon sorts rodeo-grej. Ja, nu sitter jag på att hugga honom en kniv och håller fast mig. Men min stamina är ju väldigt låg. Oj, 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 oj. Jag vet inte, oj, det kanske vi kan göra, streama på YouTube. Vi har inte kollat på det. Nej. Jag vet inte om man kan streama på både Twitch och YouTube samtidigt. Ja, jag vet inte heller. Vi ska kolla upp det. YouTube-kanalen kommer dra igång lite senare i februari, tanken. De första recensionerna. Mm. Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Nu vill jag få. Jag vill aktivera de här hälsobenen. Small bundle of potions. Om du hoppar fram och tillbaka på monstrets rygg medan du rider, gör du mer än en skada, säger Elisabeth. Tack, Elisabeth. Som Nicky säger, that dog is pissed. Ja, du. Men den här drog ju nu. Han tog någon jäkla hemlig genväg. Vad är det för skrutt? Det har vi inte kommit överens om att man får. Ja, jag fick inte klättra det heller. Vilse i Le Pannkaka. Men jag tror att när jag kör det här uppdraget Tobias, så tror jag att du kommer in och kör med ett uppdrag också, va? Det tror jag garanterat. Jag ska bara slå den här dinosaurien på. Jag gillade mycket, mycket stora tänder, mycket drakvingar och grejer. Det är något härligt med det. Kom igen. Han åker så långt bort. Mycket springa. Kan inte ni som tittar berätta vad ni skulle vilja se för spel på streamen framöver? Vi kommer ändå streama 4 dagar i veckan. Det kommer bli en del gamande. QX, nej. Jag har fortfarande inte fått en powernap. Men vill du ta det då, Tobias? Nej. Nej. Kör den alltid eller? Jag kan inte sätta mig och typ kolla mail, kolla lite YouTube, gör någonting som jag inte behöver koncentrera mig på. Sätt ut en liten fälla här om man försöker rimma, för nu är jag trött på det här, va?
Nu ska han... he's going down. Overwatch, Dreamworld, Path of Exile, brädspel. Brädspel! Det är inte fel, tycker inte jag. Det var någon som föreslog rollspel igår också, det blev jag ju väldigt spännande. Oj, oj, oj. Det spelar vara nej, man kan inte se hur mycket din boss har kvar, vilket också, alltså det måste ju vara skitfrustrerande. Nej, för jag tycker ändå man ser ju på honom, han är ju trött liksom. Jag har ju slagit sönder honom, alltså han har ju slagit bort grejer på kroppen på honom och jag har huggit av svansen på honom, jag vet inte. Han är bara lite stolt kvar. Ragnen skriver, det vill säga en stor variation av spel, visuella romaner, äventyrsspel, mobba. Ja, jag tror det kommer bli ganska blandat. Ja, men vi är ändå fyra personer som spelar liksom en dag var. Och vi har ju alla väldigt olika spelsmak. Även om vi är många spel som alla gillar, så är det också så att man har sina intresseområden. Jag spelar ganska mycket mobilspel till exempel. Nej! GTA-rollspel, säger flera här. Alltså RP i GTA. Jag streamar Evil Within 2 och hittar ett spel. Åh! Han dog! Jag kunde! Subnautica, ja det är lite ja, små ja, sugen. Ja, vi pratade om det när vi pratade om Underhavet. Ett avsnitt i början av hösten, tror jag. Ja, det, jag tittar på det. Det ser supermysigt ut och nu är det släppt på riktigt och inte bara Early Access. Creenify skriver, jag tycker ni ska köra mycket nya spel och inte sitta och streama Overwatch, Dota, PUBG och så vidare. Då är det redan så många som streamar det. Ja, oh, det finns poänger. Jag tror vi kommer spela ganska mycket nya spel också. Jag tror att det kommer, jag tror att det kommer bli väldigt, väldigt blandat. Snyggt! GG skriver de i chatten. Tack hörni, bra peppat. Jag försöker ta en till nu då. Jag ska bara return to HQ också bara. Ja, men jag är nöjd. Det gick bra. Det finns en sån här sekvens där hon spelar på olika. När hon ger katten en korv. Det är den bästa. En sån här bara jävla kabanoss. Trycker in i mannen bara. Nej, katten ser rätt galet. Peace, Spiglava. Ha det bra. 25 minuter tror jag. Ja. Det kändes som regnet till faktiskt. Förlåt. Nej, det var ingen fara. Jag var... Ja, nu. Jag tycker att det är härligt ändå att en bossfight kan få ta det. Det är ovanligt. Ja, det är det verkligen. Jag är så peppad på att vi ska spela Keep Talking and Nobody Explodes. Ja, det är kvass. Det, det enda som har varit bättre, det hade varit om jag hade spelat det i VR. Det hade varit snäppet fetare, va? Nej. Vi hade ju, nu har jag kopplat in PlayStation, vi hade ju kunnat ta VR här va? Det var lite mäckigt att sätta upp kanske bara i den här lilla garderoben. De pratar nu om att du ska guida någon att spela Souls. Till exempel Elisabeth som aldrig har spelat Souls. Har du inte? Nej. Jag tycker det kan vi väl göra tillsammans Tobias. StarCraft 2 står det här att folk vill se. Det har vi också utlovat att Anton och Elisabeth ska gå en batalj mot varandra. Nu ska jag... Hörru, det kanske var tredje gången jag sa jag ska bara. Nu stänger jag bara av här. Köper du klickerspel liknelsen? Jag? Va? Nej! Nej, det var ju bobskott. Eller det var du, alltså... Jag tänkte, nu var det ändå så... Nu var det ändå så, klickar väl inte? Nu var det ändå så att du sa, vad heter det... Jag ska bara... Nej, jag kan inte säga det. Jaha, ja, kanske... lite så... Då ska vi se. Nä... Jag ska... Jag ska äta en muffin. Ja. Får man det? Jag tar också gärna... Vad finns det för muffin? Okay.
det. Jag tar gärna en blåbär. Mm. Tackar. Nu searchade jag för en online session. Jag ska göra han ska ut igen. Det vore så deppigt att vara den som behöver gå in och väcka honom. Då får vi se. Jag kan bli din Souls Guide, Elisabeth. Det är klart det kan bli det. De ska komma till Switch nu. Det är väl härligt. Visst var det så? Att det ryktet stämde? Jag tror det. Mm. Nu håller jag på att smula ner tangentbordet. Det känns inte okej. Anton Glader undrar om vi ska spela The Sims 4. Det var faktiskt ett spel som blev kuttat från listan över spel vi skulle spela idag. Mm. Till förmån som inte fick plats. För Monster Hunter, faktiskt. Men ja, jag är supersugen på att streama det. Jag tycker att det är väldigt roligt streamspel eftersom man kan involvera tittarna lite och sådär. Jag tänker att jag ska bygga Petri spelredaktionen och låta dem flytta in ett hus ihop. Se vad som händer. Det kan bli jättepinsamt. Väldigt awkward liksom. Varför tror du det? Jag vet inte. När vi börjar få barn ihop och skicka dem till socialen och... Jag vet inte. Ta bort stegen från poolen och så vidare. Vi ska hitta en campsite. Är ni ett par? Nej, det är vi inte. Vi är ett par kollegor. Exakt. Och vi är fyra pers normalt sett. Men Anton sover och Elisabeth sitter på annan ort för tillfället. Men jag tror att hon kanske är på väg hit. Hon är på väg hit. Mm. Grymt. Så att vi snart är vi fyra. Vem vill aktivera den här bountyn då? Mm. Det behöver du inte... Den är aktiverad. Mm. Det är... Om du går på register, där får du välja. Då kan du bara langa över allihopa. Register bounties är sådana du måste aktivera manuellt. Ska jag langa över dem? Mm. Ta allihopa, för det har plats för alla va? Mm. De där refreshas efter varje uppdrag så att du kan byta ut om du tycker att du inte har något bra. Men de där är sånt som du liksom gör i bakgrunden. Och det är att så här, låta honung och döda små monster och lite blandat tjafs. Så får du belöningar för det när du löser in dem sen. Och då kan det vara att du får armor sphere som du kan uppgradera din armor med. Det är bra. Mm. För du ska ju tillbaka till skogen. Känner du att du vill testa något annat vapen? Så kan du göra det. Du har ju allihopa. Om du vill gå på en expedition, öppna din världmap och välj din destination. Är någon av dem snabbare? Alltså de dubbelknivarna som jag hade är ju väldigt snabba. De är nice. Du kan ju alltid göra nya, alltså du kan säkert göra någon till utav de nya som du gjorde nu om du vill göra dubbelknivar. Oj, vad gick jag då? Mm. Hissen där borta. Du ser de där sneda kedjorna. Vita hatten frågan, det kommer bli en subknapp. Det kommer det inte bli. Vi man får jättegärna följa oss. Men det kommer inte kosta någonting. Vi kommer inte ha någon något sånt. Vi kommer inte ha reklam på kanalen heller utan det är free for all. Om jag vill byta vapen, vad gör du? Du kan gå till workshop så kan du bygga nytt vapen. Som är lite bättre. Då går du bara fram till snubben där vid elden. Så tar du forge weapon. Smidig. Smek-tv. Jo,
Vi håller på att bygga en gaming setup på kontoret. Men på den här kan man spela, alltså hemma hos Anton så har han dubbla setup så att vi kan spela på lite annat sätt. Men vi håller på att bygga en studio faktiskt. Och det är dual blades för jag ska ta. Mm, jag tar den. Och så kan du bygga bone hatchet. Då kan du gå på upgrade. Så kan du se vad du kan uppgradera, vad du har grejer till. Mm. Du har ju dödat en jägras, det kan hända. Du kan säkert göra jägrasutrustning om inte annat. Är ni kommunister? Under Tabasco? Tabasco shots? Nej. Någon som gillar Evil Within undrar Macandal 86. Har du spelat det, Tobias? Nej, jag har faktiskt inte gjort det. Det står också, det står på min lista. Ja. Anton Glader undrar om vi tycker om vad vi tycker om Life is Strange. Jag tyckte väldigt mycket om första episoden, så har inte jag kört mer. Jag körde de, vad heter det, tre första, det kom fyra var tror jag. Ja, och sen kom det Before the Storm nu. Just det, och jag tyckte om det. Jag tyckte att det tröttnade lite på storyn efter ett tag, jag vet inte varför riktigt. Elisabeth är på bussen, det är bra. Då ska vi se, och jag ska dit. Gick du nu? Byggde du någon utrustning? Ja. Jag har ju, ser ett vapen. Nu uppgraderar du dem? Ja. Du måste bygga armor också. Jaha. Alltså hur mycket jag har råd att bygga? Men bygg allt du har råd med. Bygg för fan. Det är ingen idé att spara på någonting. Det är mitt bästa monster hunter tips. Snåla inte. Använd looten. När man kommer till high rank så är allt värdelöst ändå. Kolla, jaglas, du kan bygga skor. Okej, okay, är det bra? Mm. Men bättre än det du har i alla fall. Så kan du bygga Kestodon kjol. Eller vad det var. Vad är skillnaden på P3 och P4? Det kanske Anton får svara på sen, som faktiskt jobbar på både P4 och P3. Mm. P3 är ju den unga kanalen med ny musik. P4 är lokal stationer. Hur ser det ut då? Boom. Ja, men är de bättre så? Du kan kolla. Du går upp till den du har equipad där och kollar. Ja, den har ju bara 2 i defense. Och sen gå ner då. Här kan du också se. Du får en attack mot dem. Tryck på mittenplattan. Mm. Då ser du att den här ger dig plus 3 attack dessutom. Så det är bra. Bygg en sån här. Så den ska jag göra. God morgon Oxids Gaming. Och alla ni andra som har joinat kanalen. Är vi nästan uppe i 500 pers igen? Vad är det? Skrollar ner lite. 462. Om den är uppdaterad. Ja, Afroaffe skriver, jaha, det är så här ni ser ut. Men mig har ni väl sett förut ändå? Jag är ju på massa bilder. Jag har lite tåhävningar. Tennis undrar, vad är det för gott vi äter? Vi äter muffins. I brist på riktig mat tror jag, lite så. Jag slarvade med frukosten. Det är mitt sämsta när jag gör det. Men jag gjorde det. En liten hornkjol. Ja. Fint. God morgon Viking 001. Tobias, det är det Salma som sjunger. Den som sparar han har till slut bara pengar kvar. Bygg för guds skull. Var är Monster Hunter det Salma tänkte på när de sjöng den, tror du? Kanske. Då har jag väl smedarna jobbar inte gratis, man pröjsar ju flera tusen för att bygga grejer. Eller nej, 200 spänn. 200. Okej. Nu har jag väl allt som är bra, va? Mm. Det ser jättebra ut. Bra byggt. Nu kan du ut och questa. Kolla, nu kommer det gå mycket bättre. Eller hur?
Då kan du bara, du kan gå till tavlan som är utanför till höger här. Anslagstavlan. Mhm. Det kanske inte var en quest, det kanske bara skulle på expedition. Jag ska hitta någon slags camp. Mm, okej, okay. Då ska du bara gå ut genom porten. Jag ska till Astera. Ja. Mm. Nej, du ska till Ancient Forest. Du är i Astera. Ja, ah, okej. Okay. Men du kan göra som du gjorde på kartan, det vet du väl. Och sen spelar det någon roll? Mm. Vad jag tar som departure point? Nej, det tror jag inte. Men gick du till Ancient Forest? Det såg inte ut som det. Nej, det gjorde han nog inte. Nej. Gör det. Det blir kul. Hur känns det att förstöra rytmen, Tobias? Genom att vara vaken så länge? Åh, jag hoppas att jag... Alltså jag måste ju liksom vara vaken tills ikväll så jag kan återställa rytmen någorlunda. Fast titta här, det blir ju cutscene och grejer. Då borde jag väl ha tryckt rätt. Jo, det blir nog rätt. The Science Boy, ni pratar morgonpasset. Martina har väl slutat morgonpasset? Har du inte det? Jobbar inte hon med P4? Tror jag. Krister på E3 flyttade på E4 för att åsa också. Krister rapporterade blev kvällspasset på E4. Mm-hmm. Inga gamlingar där, nej. Sa jag med rostlig röst. Nej, exakt. Let's look for the campsite. Vi är ju knappt 30, du och jag, tyvärr. If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me. Nu är jag lite osäker på vad jag ska göra här, måste jag säga. Whenever you leave head to the new campsite. Mm. There's no time limit on how many times you're allowed to faint. So that means you can explore to your heart's content. Prata med henne. Har du gjort det? Vem? Hon, din handler. Pratar du med henne? Hon är inte med. Jo, var hon inte? Hon stod väl där? Där står hon ju. Prata med henne. Hon har ett utropstecken om huvudet. Bing! Det är som i Metal Gear. Ja. Fast jag kunde inte göra det right now. Okej. Du behöver hitta en till campsite i alla fall. Lodi skriver, försöker chatten säga att P3 spel ska bli P4 spel. Mer bridge och Uno, mindre pubg. Har du någon att ja, men ska? Nej, ge dig runt och lalla lite då. Scoutflysen kanske guidar dig. Du har ju två utropstecken på kartan där också. Eller? Kika efter dem. Oj, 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 frågetecken, du är. Jag tycker på det. Så är jag ända framme. De är jättebra om du tar frågetecknen. De ger dig. Now this is interesting. Let's report our findings to everyone at the resource center when we get back.
Jag tyckte inte jag skulle gå upp här. Men... Mm. Oh, vill du veta vad den är? Ja. Gå tillbaka. Lite grann. Så här. Mm, exakt. Exakt. Fick WoW-session. Niglis 20 passade på att sova då. Hur gick det, Tobias? Gick så bra. Mm. Jag och Anton spelade med ett gäng tittare. Det var svinkul. Mysigt. Det låter jättemysigt. Over here. Här står Vivi. Hello. Prata. Ja, det ser faktiskt ganska svettigt ut. Sainsborg tycker att det ser varmt ut med den där outfiten. Min? Jaha, det är... Päls och grejer. Jaha, jag tror du menar den jag hade på. Jaha. Ja, i och för sig. Det är lite varmare idag än vad det var igår. Idag skulle jag kunna på mig raggsockarna, nästan. Jag är ju lite kall eftersom att jag inte har sovit. Mm. Veppan undrar, är det här bara för PS4? Nej, Monster Hunter World finns just nu också på Xbox och är planerat att släppas på PC. Så det kan man spela på många format. Hur känns det? Känns toppen. Jag är lite osäker på vart jag ska vara. Mm. Vad sa den där lilla tomten när du pratade med honom? Mest hej och hallå. Ja, följ flugorna. Dina scoutflies, de där gröna. De ger mig liksom bara... Ja, de ger dig bara items. Och då är det bara lära runt. Jag tror att du ska uppåt till höger liksom. Höger, där, ja, runt 12:an kanske. Alltså där någonstans, ovanför. Alltså uppåt, för det du kan fylla ut, du kan gå ut där uppe. Men ska man inte gå där då? Nej, du kan gå där uppe, du har bara inte låst upp de kartbitarna. Okej. Okay. Så du kommer se att det går att gå där också så snart. Är det någon stor jäkla? Kan jag slåss mot den där? Hey partner! Ja, du kan slåss mot den där. Kommer jag vinna? Nej. Nej. Skit. Det har jag väldigt svårt att tro. Om jag ska vara ärlig. Tack för det var Anja som de pratade om i chatten. Ja, ah, okej. Okay. Som var mäktig fight. Det är väl egentligen de första så här riktigt, riktigt stora och svåra utmaningen i spelet. Är att faktiskt lyckas spöa honom. Eller henne. Vita hatten undrar vad vi för tankar kring att Red Dead Redemption 2 flyttades fram. Det flyttades ju nu till 26 oktober. Det skulle ju kommit i höstas, var det tänkt. Och sen flyttades det fram nu till våren. Och nu har det flyttats fram till 26 oktober. Jag är ju lite skeptisk. Oj, vadå det? Nej, men jag är lite orolig att Rockstar kommer trilla i någon form av... fälla gällande mikrotransaktioner och lootboxer och skit. Mm-hmm. Det är lite orolig för det. Så att jag försöker att inte hoppas så mycket. Men tror verkligen det efter Battlefront debaclet. Fortsätt plocka de där doodles som du hittar. Jag tror att det är det du ska göra. De där frågetecknarna. Du ska hitta de här små katterna. Det är bra. Vad sa du? Om... Men tänker du att de ändå ska ge sig in i den grejen efter det som hände med... Kanske. Eller så var det därför de flyttade fram det. För att de hade tänkt göra det och de måste bort med allt. Jag vet inte. Men jag tycker att det är helt fint att man flyttar fram fel spel. Det är bättre att man flyttar fram dem och polishar dem så att de blir bra. Än att de hafsar ut dem. Jag kan vänta liksom. Alla kan glömma en... liksom uppskjuten deadline om spelet är bra. Ingen kommer glömma om spelet är dåligt när det kommer. Nej, exakt. Kolla som Mass Effect Andromeda. Det var ju... Jag vet inte hur mycket de hade behövt skjuta på det för att rädda det i sig.
The Science Boy verkar sugen på monster inte va? Gillar katten och grisen. Men ja, precis. Det kan vara svårt att lira 50 minuters sessioner när man har barn och jobb. Det man får göra är man får ju förhandla eller muta barnet med typ YouTube kanske. Eller Duplo funkar. Men ja, och det är ju så här, det är lite jobbigt också att man inte kan pausa i spelet. Det är lite problematiskt. Niglis 20 hade gärna sett mer av din ångest. Tobias, när du spelar Unforgiven. Jaha. Ångest tror jag inte ska. Däremot så bara att jag skulle vara rädd, och det var jag ju emellanåt. Mm. Skräck blandad förtjusning. Precis. Mm. Det är bra. Hur går det för dig? Jag irrar mest. Mm. Ska jag peka? Ja. Gå norrut. Det kan vara där. Har jag en kompass där? Mm. Uppåt liksom bara. Jag tror... Alltså du letar efter ett nytt ställe. Där! Prova att gå upp där. Eller? Jag tänker att du letar efter ett ställe att bygga en ny campsite på. Alltså... Ja, titta nu. Nu, vad var det de reagerade på nu? Vänd dig om, titta runt och se. Det känns som att de... Nej, det var bara hela kryp. Jag tror... The dual blades are close range weapons made from hitting prey. Ja, just det. Har du slagit något med det? Nej. Demon mode is super strong. Då vevar du som fan på skangel. Cirkel går också bra. Och du använder... R2 för att aktivera Demon Mode. Och då gör du extra mycket skada och får lite andra kombofunktioner. Och den dränerar din stamina sakta. Okay. Så att du kan trycka bort den om du vill bara så pausa. Men så att om du ska slå på en fiende så kan det vara bra att aktivera Demon Mode innan. Och då drar du automatiskt fram vapnen. Men om du går upp... Kom du därifrån? Nej, upp till vänster för den här lilla backen. Biffen undrar om vi tycker om pepparkakor. Det är lite off-season för det nu va? Jag gillar inte ens pepparkakor on-season. Viking hälsar tack för det grymma skräckspelsliret igår. Det var väldigt roligt. Väldigt kul. Over here. Harkel skriver, tänker att de kommer göra Red Dead Online och pumpa ut DLC. Verkar ha funkat bra med GTA 5. Ska jag ner här? Det gick att hoppa ner i någon... Klättra runt lite. Alltså du skulle leta efter någonstans där du kan sätta upp ett nytt camp. Jo, det förstår jag. Men frågan är vart? Jag kan antingen gå upp eller så kan jag klättra ner. Jag får mig att jag vet vad det är på kartan. Om du tar upp kartan. Jag tror att det är... Men här uppe är det. Den där lilla... Sitt där, tror jag. Okej. Okay. Så då kanske du måste gå tillbaka lite. Ja, det är ju långt bort. Ja, men jag tror också att de kommer liksom följa upp och göra som de har gjort med GTA 5. Fast med Red Dead Redemption. Det kommer ju vara GTA 5 på hästryggen, liksom. Tänker jag. Men vi får se. Ja, att inte kunna pausa en dealbreaker, The Science Boy. Men så är det verkligen. Kan man inte pausa så blir det ju mycket mäckigare. DrunkenSweet83, kul att se att Tobbe Boy ser ut att han still going strong. Känner du dig strong? Strong vet jag inte. Still going. Absolut. Ja. Har vi fått något Twitch-partnerskap? Nej, jag vet inte vad det innebär att ha ett partnerskap på Twitch. Det är vi väl inte? Nej. Nej. Och det kommer vi inte vara heller, eftersom att vi inte tar emot subs och inte har reklam och massa sådana saker. Just det. Jag hoppar det bara ner. Vi spelar på PlayStation 4 på en Pro-konsol just nu. Det finns även till Xbox och är på gång till PC. Monster Hunter World, alltså det som vi spelar med. Hur går det för dig? Hittar du dit vi pratar om?
Jeppnis undrar om vi har världens bästa jobb just nu. Nu har jag jobbat i... jag vet inte hur många timmar. Ja, men vid den här tiden igår ungefär började vi väl ses. Ja. För att preppa. Mm. Oh, Zombie Nick undrar vad vi har för favorit Studio Ghibli-film. Min är Princess Mononoke. Den är jättebra. Jag gillar... Vad heter den med badhuset? Mm. Spirited Away. Spirited Away. Det är också min, det är min bästa. Den är fin. Det är det. Det är väl lite så här old school att tycka att Mononoke är bäst. Eftersom den är en av de äldre. Alltså jag gillar ju... Det är även, den med skogsdjuren. De här Forest Spirit, eller hur? Ja. Jag gillar även Nausicaa Valley of the Wind som ju är ännu äldre. Jag tror inte att jag sett den. Är den ännu äldre? Jag får för mig att den var ny. Eller har de bara släppt den igen? De har nog bara släppt den igen. Ja. Nu är jag ju här. Ja. Var det fel campsite? Sa hon någonting då? Det hände ingenting. Va? Jo, titta. Complete delivery request to establish your camp. Ja. Fast, hur är det då? Mm. Det gör du ju i stan. Prova att gå tillbaka. Fast jag har inte completat... Fast jo, det står ju också så här. Complete the expedition. Alltså... Jo, men det, jag har inte jo, bockat av hem till din nej, men skit i det. Det verkar inte vara ditt huvuduppdrag. Eller? Jo, det är mitt huvuduppdrag. Nej, åk tillbaka. Kommer bli bra. Hur åker jag tillbaka? Fyrkant. Och så väljer du Astera. Just det. Ghibli gjorde ju en Ronja Rövardotter-film, ja. Nyss. Har du sett den? Var inte det en tv-serie? Eller en tv-serie. Ja, jag har faktiskt gjort det. Totoro! Såklart, den är också väldigt fin. Vita hatten undrar om vi är taggade på nya Ni no Kuni. Jag var inte superduper förtjust i det förra. Men jag har förstått att de har gjort om en hel del nu till Ni no Kuni 2. Så att nu är jag faktiskt lite sugen. Jag försöker lösa så att vi ska få streama det. Jag tror att det kanske går att få ordna innan release. Blev det här rätt verkligen? Ja, men jag tror att det här blir bra. Tänker på det. Du hittar ju en campsite. Du måste, grejen är att för att aktivera en campsite så måste man liksom hjälpa till att bygga den och lämna lite loot till dem. Men det första som hände var ju typ att hon sa så här: här hittar vi spännande grejer. Vi åker tillbaka och berättar på Research Center. Så att antagligen hade du varit klar med din expedition efter 2 okay. minuter. Let's get this expedition underway. Meet me at the gate. Nej, eller? Find the campsite in ancient forest och fortfarande som... Du tar tillbaka allt jag sagt. Det var ju superrörigt. Gå ner och prata med Research Center. Det kanske är någon annan campsite du ska hitta då. Hur många campsites finns det på den här banan? Kommer jag ner? Ja, du kan ta hiss. Hiss till höger. Höger. Bakom dig. Så tar du trade yard. Gorex the Man undrar om vi spelat The Divisions nya patch 1.8. Nej. Jag har inte spelat det på väldigt länge, va? Du körde en hel del ju. Jag körde en del när det kom. Men nej. Berätta, jag är nyfiken. Är det bra nu? Är det bra nu? Har du fått ordning på allt? Så springer du rakt fram höger. Och så höger. Och så pratar du med de där som står rakt framför dig. Pratar med dem. Ja. Ja. Och sen så tar du complete bounty. Tror jag. Deliveries. Complete. Prova den. Där kan du kolla vad de vill ha för att bygga den. Då behöver de Iron Ore och Injured Bone. Och lite poäng. Fint! Nu
Nu har du byggt ett till kamp. Är det klart nu? Jag vet inte, jag tror inte det. Jag tror att de vill att du ska hitta ett annat kamp. Jag fattar inte. Find the campsite in the ancient forest. Du får väl gå till ancient forest då. Vad sa de? Find the campsite in ancient forest. Ja, men hon brukar chattra så mycket. Ja, hon handlar. Jag är ledsen. Kommer en massa tips. Kommer inte ihåg alla tipsen. Va? Måste ju lyssna på din handler. Nu har jag ju två här. Southwest och Northwest. Xalx 242. Tobias, är inte du helt död nu? Nej, inte helt än. Tre och en halv timme kvar. Det är ju sjukt ändå. Att det är så lite kvar. Blod säger god morgon babes. Hur mår ni? Vi mår bra. Toppen. Tobias har inte sovit. Jag har sovit lite grann. Känner ändå att jag är vid gott mod. Mycket pepp. Åh. Schemat. Det är det som postas i chatten lite nu och då. Ja, Gorex the Man säger, ja absolut, mycket endgame content, bra sets, dock är jag lite missnöjd över att de inte fixat DZ, alltså vad är det, Danger Zone, vad heter den? Nej, Dead Zone, DZ, skitsamma. De har inte fixat den ännu, finns fortfarande en del fuskare där, men det finns väldigt mycket nya grejer att göra och det mesta har de släppt helt gratis. Spelet är nu vad det borde varit från början, riktigt bra, rekommenderas. Alltså The Division, det låter ju som samma vända som det har varit med Destiny, tycker jag. Det är också så här, inte vad säkert bra. There's no time limit on how many times you're allowed to faint, which means you can explore. Nej, förlåt. Kliar i mina små fingrar. Head to the new campsite. Men har man... Det är som att man får liksom ingen hjälp med någonting. Alltså, var men, man ska alltså, gå. Jag tror att du ska följa efter de här. Du har ju här uppe. Det var ju det du höll på med. Följ efter den här Wyvern-gubben. Var inte det det? Nej, det var inte det. Det var inte det. Tror jag ändå att det är en bra grej att göra. Hur kändes det att slåss med knivarna då? Men det kändes bra. Men jag är mer så här, vad men gå upp dit. Du har ju där uppe. Till den här då? Mm. Jag tror att det är en bra idé. Du kan teleporta till den andra campsiten där uppe. Teleport. Nu bara trycka kryss. Brian hälsar, jag är fortfarande vaken med dig Tobias. Ja, oh, bra. Fint. Och nej, blodsnät dog mitt under Unforgiving. Det som var så spännande. Ja, jag förstår. Lite stämningsfullt. Ska ni spela Keep Talking and Nobody Explodes för att peppa igång igen? Där blir man ju bra stressad. Så vi kommer ju avsluta med det. Det kommer ju bli härligt. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Xalx 242 klarade ni Unforgiving, gav upp i två typ. Ja, jag hörde att grabbarna klarade det. Var Elisabeth kvar också? Nej. Nej, jag gick och la mig någon gång där vid ett. Men det var väldigt spännande. Hon var med en bit till, men hon var inte riktigt med hela vägen till slut. Nej. Hur följde jag efter den här bara? Seth Angel skriver, Tobbe, du är warrior alltså. Bra jobbat hittills. Tack. Peppigt. Unforgiving vinner i alla fall pris för sämsta skådespel på länge. Men jag tror så här, det går ju inte att göra röstskådespeleri i ett spel på svenska utan att det känns töntigt. Jag tyckte ändå så här, det var inte så farligt. Jag tyckte ändå det var helt okej. Men det blir ju något så töntigt. Vad det än är så blir det ju töntigt på svenska, är det inte så? Nej, det håller jag på. Men däremot så tyckte jag, alltså det var väldigt skiftande i kvalitet kan man säga. Mm. Vissa bitar var liksom ganska bra, men det var vissa bitar som var, det var lite svagt. Ja.
ändå härligt för stämningen. Absolut. På sitt sätt. Det var ju en överraskning. Jag visste inte att det var på svenska. Va? Nej, det bidrog ju till stämningen med liksom nordiska väsen. Och när de det här vill ju liksom bara att jag ska upp så högt det bara går. Ja, men det är för att det är ett kamp där uppe. Eller nej, det tror jag inte. Jo, men där är det. Ja. Det kommer vara. Det kommer bli bra när du hittar de där gubbarna. Det kommer bli jättebra. Jag tror att det är det du ska göra. Det är bara att du... Ja, jättebra att du tar de där frågetecknen du hittar. Ja, här har jag ju varit. Mm. Kolla! Ja, men den här var inte här då. Va? Va? Var den inte? Nej. Följ efter! Följ. Exakt den här rutten har jag sprungit. Ja. Men inte efter en liten katt. Nej. Det är väl ingen katt. Grimalkin. Där. Kommer vi till Retrospelsmässan 2018 i Göteborg? Nu. Vad drömmigt det har varit. Ja, nu, titta. Har du klarat det nu då? Nej. Va? Fortsätt följa. Du har inte tagit fatt honom. Fortsätt följa. Ska jag ta fatt? Ja. Snyggt. Jag tryckte fram. Nej, jag vet. Men om man trycker på hopp eller cirkel så fuckar man upp det. Det brukar jag göra. Jag bara trycka framåt och spinnknappen så blir det bra. Jag är snabbare än den där. Det är bra. Jaga på. Androiders. Jag som har missat hela Monster Hunter-grejen, vad är storyn och målet? Storyn är att man har kommit till en ny värld och där finns det jättestora monster. Och någonting konstigt pågår. Är det det också? Ja, men det är ju något alltså de skickar ut dig för att så här, kolla, bara, fan det här är märkligt, eller vad är det här för fiende, varför beter de sig så konstigt? Mm. Monstren har ju blivit aggressiva, det är ju någonting som har hänt i naturen, liksom. Så. Jag har lite honung också. Jag sitter. Du har fått en kompis som hjälper dig. Plus att han har lärt din katt Jagras språk, så din katt kan prata med Jagras. Det är men... Jag har fortfarande inte bockat av. Nej, det är för att jag inte fattar vad det är du ska göra. Kika lite du. Okej. Nu jag ligger efter med chattläsandet. Det där grovfjärskant. Man skulle hitta den nordöstra. Men har vi inte gjort det? Nintendo Labo skulle absolut streama. Okej. Tjo! Ja, nice. Okej. Nu löser vi den här grejen, hörni. Vi ska hitta ett kamp någonstans. Här är ju ett utropstecken. Det är hit vi ska. Varför inte gått hit? Det är märkligt. Tobias, du hade ju en quest-ikon på kartan. Vadå? Hur såg den ut? Alltså, ett utropstecken på kartan. Här vid är ett utropstecken. Men det fanns inte där förut. Nej. Tror jag. Vi kör på här. Åh! Det kittlar lite i magen när de kastar sig i de här repen, tycker jag.
till magkittel. Ja, precis. Vi håller på med någon sorts campsite-letar-uppdrag, verkar det som. Här kommer det någonstans. Ja, vi ska bara ner på backen. Vi vill inte vara här uppe. Gå ner här. Wow! Asså. Alltså. Man har haft en liten fallskärm, känns det som. Gick fram då. Oj, oj, här är det spännande. Här är något som vi inte har stött på förut. Hej, hej. Titta, här hittar vi någon. Oh, yeah. Men det här är väl bara sidouppdrag ändå. Head to the new campsite. Men. Det står inte hur vi inte kan komma vidare. Missat footprint. Classic Cassie är tillbaka också. Hej, hej. Ja. Alltså det där plakatet med en pil upp, det betyder ju att vi har hittat campsiten. De är så gulliga de där hararna. Fången. Plakatet med en pil upp betyder att man kan bygga en campsite där, men man måste så här hitta lite items och göra ett quest för att bygga campsite. Over here. Men den här personen då? Let me explain. Head to the new campsite. Vad betyder ens det här? Hittade du det? Nej men ja, alltså det är massa såhär tjofräs. Visst att det var massa tjofräs. Jag vet inte vad du har gjort, Tobias. Nej, jag skojar. Men jag är ju, det är ju extremt förvirrande där, hur spelet inte kan så här förklara för dig vad du vill att du ska göra. Exakt. Nu har jag dessutom tagit de här frågetecknarna och det här är bara en tråkig fiskargubbe, så honom kan inte tänka mig att vi skulle behöva hänga med. Mm. Längst åt höger där är fyran. Kan det vara där liksom? Jag tänkte längre. Jag pratade med den här personen. Längre ut. Här nere. Ja. Vid fyran där. Den där ihåligheten. Mm, nej, det är det inte. För här har vi ju, här har vi så att vi kan bygga ett camp. Det är nästan så att vi behöver googla på det här, tror jag. Det är oklart. Har någon i chatten några tips? Är vi... Vi ska se här. Gå tillbaka och under dig. Jag missade ett footprint.
Är det inte campsitet nordöst på kartan? Ska bygga campsitet och sen gå dit? Är det det som är ledil? Eller styra till det? Absolut, jag ska läsa på och se vad folk säger. Typ klockan 3 på kartan. Klockan 3. Men... har vi inte gjort det då? Jag kan byta. Vill du sitta? Jag kan sitta här. Jag kan sitta här. Jag sitter här. Jo, det här var lite skönt att sitta. Nej, nej. Du åkte tillbaka nu? Mm. Jag tänkte att vi skulle bygga den där campsiten. Men vi kanske inte hade vi vad vi behövde för att bygga den. Don't let me down. Om vi tar complete deliveries. Där. Ja, den där kommer vi inte kunna bygga. Nej. Skit i det då. Då teleporterar vi oss till det. Vi teleporterar oss till... gå ut genom... Ja, exakt. Så tar du det andra. Ta camp 8. Så att det inte är det de vill att vi ska... Kolla! Nu fick vi den. Ja. Vi klarar det. På riktigt? Du får kolla reprisen här. Ja, titta. Hur fan kunde det bli så? För att vi behövde hitta campsiten. Och sen behövde vi bygga campsiten. Och sen behövde vi åka till campsiten. Men allt hade vi gjort. Ja. Men nu har vi gjort det på riktigt. Så att det räknas. Men nu sitter jag här och ser inte riktigt chatten. Jag kan flytta upp den här kanske. Vi byter plats helt enkelt. Ja, det kanske lättast. Om jag ska läsa. Hur går det för Elisabeth? Ja, jag antar de säger till någon här. Jag tror att vi spelar Hearthstone om en kvart. Oj, är det så pass? Campsite. If I get to the campsite first, or if you're lost, open up your map or use your scout flies to track me. Whenever you leave the base without signing up for a class, Maruku undrar om någon är monstranter veteran eller om det är helt nytt. Jag är inte ny till serien. Jag har spelat de gamla spelen och har spelat det här ganska mycket. Head to the new campsite. Vi var bara väldigt förvirrade vid just det här uppdraget. Men nu är du tillbaka där. Head to the new campsite. Va? Men vad sa de? De sa klockan 3. Head to the new campsite. Vi testar att dra dit. Ja. Absolut. Men var inte den nykryssad när vi var där nyss? Nej, tydligen inte. Jag står inte där. Enorm förvirring. Jag ska visa vad det är. Va? Men är det det som är problemet? Klockan 3 på kartan. Är det här? Titta, tryck uppåt en gång på piltangenten. Upp igen. Gå mot klockan 3 där borta, vid 11:an typ. Där kanske. Men är det inte den här? Nej, det är inte den. Det är 100% säkert inte där. Det är en vattenpöl. Elisabeth? Det är inte på 4:an, det är en vattenpöl där. Hej. Är den här? Hej. Nej, det är typ vägen tillbaka till stormbasen. Typ där vi är, där. Typ här? Ja, fast lite upp liksom. Men var vi inte där då? Vi har ju varit där och aktiverat den. Har vi den inte? Här? Nej, är det två olika? Nej, ni har aktiverat den som är där uppe. Ja, men vi har ju... Det är en till här, menar du? Tryck uppåt. Precis. Tryck uppåt. Igen. Nej, det är en till. Men det finns en till camp där vid 11:an typ. Men det är superotydligt. För grejen var att jag höll på att göra runt jättemycket när jag skulle hitta det här campet. Och till slut så typ lackade glowflysen på mig och började visa vägen bara sådär. Jag gillar att du är helt andfådd för att du... Jag var sprang, jag kollade på... Och du bara, jag orkar inte med dig att de håller på så här längre. Nu kollar du chatten, jag bara, det är klart att jag är på kartan, jag måste hit. Det är där, jag lovar.
Hej chatten, nu är jag här. Elisabeth är här. Hej, hej. Var tittar jag? Alla. Båda. Båda. Jag syns bara i Angelicas kamera. Hur känns det då, Tobias, att spela monster alltså? Det känns kul. Blodad tand? Ja, men lite. Jag skulle vilja spela på PC heller bara. Ja, får vi vänta på det då. Ja. Stone, det kan jag skita i. Välkommen rödtoppen, säger Drunken Swede 83. Förlåt, vad sa Drunken Swede 83? Välkommen rödtoppen. Ja, det gör det. Det är du det. Tack. Och Saki, jag tycker att det är skönt med lite utveckling med streaming för SR. Blev nådigt förvånad av detta. Ja, 7 år i radio. Det är dags att flytta hemifrån för Petri Spel. Flytta ut på Twitch, bland annat. Putte Ek, ja, det ska ju komma till PC. Eller om vi suttit och tittat på det här. Det vore ju superjobbigt. Nej, det är klart att det kommer till PC. Gidra, hur långt in är detta? Det här är kanske tredje uppdraget, typ. Tobias har väl spelat, vad kan du spela Tobias? 2,5 timme? 2 timmar? 2 timmar, typ. Det kommer till PC, men i höst. Lind Official undrar om jag har kört Sea of Thieves. Jajamän, jag har kört och Elisabeth har kört. Det var kul. Men jag saknade lite... Lite saker att göra, kände jag, för att liksom kunna bedöma hur mycket livslängd det finns i spelet. Vi får se. Nyfiken ändå. Ni kan tracka killen som stod nordöst. Ska vi prata med den där? Nej, det är en annan quest. Gobben. Vad är det där då för grön person? Over here. Där, upp där. Classic Cassie har lyssnat på alla avsnitt av Petri Spel. Det är bra. Och någon i chatten igår som var inne på sin tredje genomlyssning. Nu. Är det kampet? Yes. Hur otydligt var inte det här? Jätte. Det var faktiskt jätteotydligt. Oj, oj, oj. Nej. Jag ska döda också. Det är ju kycklingen. Bjucke. Classic Cassie i alla fall. Vi hälsar dig på Comic-Con. Vad roligt. Jag tycker inte alls att det är pinsamt eller awkward när folk kommer fram till hej. Det är bara härligt och roligt. Så fortsätt göra det. Den där ska du jaga nu. Och den plockar upp en sten. Och sen så kastar den till dig. Nu var det en kruka. Okej. Kastar en kruka. Sen blir det, det är ju faktiskt superjobbigt. Men man kan väl typ flasha dem för att få dem att tappa stenen, eller hur? Ja, jag behöver en paus nu. Efter den här persen. Ja. Nu får ni två köra lite. Jag är tillbaka om någon timme. Ska vila lite grann. Absolut. Jag ska inte sova, men vila lite. Gör lite annat. Är Anton vaken? Det är ju Hearthstone om 10 minuter. Jag tänker vi kan köra på med Monster Hunter till Anton vaknar. Vad säger ni i chatten? Är ni okej med att vi spelar med Monster Hunter? Det lät ju inte som att... Jag frågar om lov. Nej, de har ju inte klagat på det, kan man inte påstå. Men, okej. Ska jag kan dö när det är då, Tobias. Är det det vi gör? Vad brukar du köra för vapen, Elisabeth? Kom och sitt! Ja, jag ska Alltså, eller du får ju komma in och ta dig skorna och sådär. Superhetsad, sorry. Hörrni, vi fick ett uppdrag här. Jag spelar vidare. Jag hjälper dig, Tobias, med det här. Toppen. Vi kör ihop. Det blir bra. Men alltså, byggde ni Tommy så med mening? Ja. Nej, alltså det är en preset. Aha. Det är en sån en färdig gubbe. Som råkar se väldigt mycket ut. Men du är inte den första. Nej, men jag läste det. Jag har sett det. Ja, men jag har sett flera som har anmärkt på det online förut. Vad kör du för vapen när du spelar? Jag kör också Insect Glaive. Du gör det? Den är så rolig. Men sen när jag kollade på när du spelade och du började hålla på med det här med de här olika juicerna, de olika färgerna. Jag bara, oj, det hade jag ingen aning om. Jag hade missat det helt och hållet. Det är ju så, det finns ju tutorials på alla vapen och grejer. Men det är så otydligt. Det är ju väldigt... kolla, nu kommer han under, va? Där. Nej, vad roligt! Death from above. Ja. Det var lite mäktigare om jag faktiskt hade fått mountaren. Med mitt lilla move.
Ja. Jag tycker att de där kycklingarterna, de är så himla smala så att det är svårt att få grepp om dem. Ah. Svårt att landa rätt. Ja, ah, just det. Jag tycker fortfarande att jag inte vet hur man ska landa. Oj. Kolla, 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 kolla! Oj, mycket bra. Du också. Det där man får akta sig för. Fy! Åh, jag förtjänar det där för att det var så jäkla kaxig. Det var helt... Jag uppgraderade min kinsikt så att den gör till dels strömskada och paralyserar med sitt mål. Aktiverar det ofta då? Ja, alltså jag drar ut det lite då. Det blir ganska mycket. Ja, för jag tänker liksom, hur mycket måste man alltså, man måste bygga upp paralysen för att det ska hända något? Nej, jag tror att det blir i målet. Erika, kan du ge dig med den laptopen som ligger där? Det är lite busy va? Nej, men god morgon. Här är min trooper som är tillbaka. Mr. Anton. Var det värt att sova? Ja, otroligt värt att sova. Ja, det var det. Ibland är det som att det bara blir värre om man får sova för lite. Idag blev det bara bättre. Härligt. Jag ser att min mamma är inne och kollar. Hej mamma. Gullmamma. Ja. Hon är gamer. Hon spelar Starcraft. Hej Elisabeths mamma. Vi är Elisabeths nya kollegor. Hej hej. Kolla din mamma på när du skriver. Nej. Nej. Min mamma är inte så bra. Eller hon är inte så teknik. Hej. Och mina föräldrar är ju inte så bra. Hur blev jag av med den här stenen? Alltså jag läste en trollig post på Reddit att man kunde köra Capture Net på den, men jag vet inte om det stämmer. Hur han skötte då, Tobias? Oj, det var någon där. Det var bara, nu spelar jag på lite otydligt, vi fastnade lite på det. Så jag sprang. Jag kollade på streamen och bara, nej, jag vet vad de ska göra. Springer så här. Ja, det var en stor stilad insats faktiskt. Nej, men vad har vi gjort? Jag har dödat lite drakar. Det var roligt. Jag visade lite olika utav de världarna som kan kallas upp. Jag tror inte det här är den första djungelvärlden. När vi tittade på den ruttna dalen och korallreven. Mina favisar. Korallreven är superfina. Alltså det är så sjukt när man kommer dit och bara wow, den här världen är så fin. Jag har inte, är det sönder någonting? Jag har inte kommit till den där gravgården än. Nej. Så jag vågade inte titta när du spelade där, för jag ville inte se, jag ville spoila för mig själv. Oj. Men då hann ni ganska långt ändå, alltså. Alltså jag körde på min... Ja, just det, vi är nöjda på den då. Jag har pendlat mellan konton. Och nu är det Tommy och så som är... Exakt. Det är så jag tänker att säga som Tommy och så. Ja, nu ska vi bara höja den här lilla papegojfågeln. Men har du bara kört insektglaiv? Ja, jag spelade lite olika på betan. Och sen så fastnade jag för den. Och sen när spelet kom på riktigt så kände jag, men det här passar mig som handen i handsken, så att jag orkar inte byta. Nej, jag tänker att man, eller så här, att jag ska köra jättemånga, men jag orkar aldrig. Alltså, jag har två nu som jag har lärt mig. Mm. Jag försökte på pilbåge och så bara, gud, det går så dåligt, jag gör så lite skada, ja. Och jag orkar inte hålla på med coatings. Men jag körde också med typ så här, något armborst eller vad det var, det blir så här, det är för lite skada, det blir inte värt och det blir inte så himla kul heller. Nej, jag vet inte om det är att man egentligen borde vara, åh, kan inte de här slåss med varandra nu? Ja. Vi borde sätta sig och skuta på. En riktig monsterfluktare. Monsterfluktare. Danne, Alex fick inte förhinder igår. Det är allihopa här ju. Så var tvungen att dra trots att jag lovade vara kvar hela streamen. Ja, men vi förstår. Det är ju livet. Man kan alltid kolla på reprisen om man känner att man missade någonting. Här är ju... Okej, now's your chance. Hurry up before you get noticed again. Hur känns det att köra på en sån här liksom låg karaktär nu när du ändå har byggt upp lite armor och så? Det är ju typ samma. Eller liksom, det är ju...
det känns inte alls ovanligt. Eller liksom, man, alltså, på den leveln när man kommer upp lite, då gör de så jäkla mycket mer skada. Så att jag inte har någon armor nu är ju typ som jag spelar i vanliga fall. Mm. Man tar så mycket skada. Med stora monster. Oj, jag kan inte se det. Nej. Måste laga den här. Va? Spotta på mig den jäkeln. Det är otrevligt. Paralysspott. Jätteotrevligt. Äckligaste spottet av alla. Egentligen borde jag kanske sätta mig och gömma mig innan jag slipar, men... Ja, du är inne. Är de bara gula de här? Kan man bara slipa två? Ja, jag tror inte du fick upp den till grön. Nej. Vad är den andra timern där under? Ja, det är så att... jag vet inte vad den heter, men när man är i demon mode och slår, då bygger man upp den. Och när man har maxat den så tror jag att man kan göra lite. Det är väldigt bra. Oj, jag missade också att karaktären heter Ohimark. Okej, lite fråga från chatten, vilka är dina favoritspel? Det här har vi tagit, känns det som. Men det är Starcraft gillar jag. Jag gillar Zelda och Ocarina of Time. Jag gillar Overwatch väldigt mycket. Men mitt favoritspel 2017 var Nier Automata. Det är inte kört igen. Nej, det är bra. Så toppad. Vill du låna? Jag har det. Gärna. Och sen, jag vet inte, jag har gått och väntat på att det ska bli billigare. Jag har snålat ur. Jag bara, nu har jag väntat så länge. Jag kan vänta till att det är lite. Det är smart att göra. Och sen frågar Zombie-Nicka repris på frågan vilken favoritstudio Ghibli-film. Det svarade jag på i chatten. Det är jag som heter Hungry Spice, men det är, jag tror det är Howl's Moving Castle kanske. Väldigt bra. Jag tänkte att alla har så olika. Jag tyckte ju Blåser upp en vind var väldigt, väldigt bra. Jag har inte sett den än. De senaste har jag missat liksom. Nu haltar han runt den där stenen. Provade Starcraft, fattade absolut ingenting. Det är ett ganska, det är ett komplicerat spel, men jag tycker att det första spelet Starcraft har ju en så grym kampanj. Det är så här bisär i rymden, rymdpolitik, folk som hugger varandra i ryggen, så här gritty karaktärer. Det är härligt. Nu måste jag ha en kycklingmiddag. Någon slags kycklingmiddag. Jag var jättenära på att typ stanna vid någon snabbmatshak och köpa lite chicken nuggets och ta med liksom, så att vi kunde få någonting. Something. Jag hann inte. Ja, det är tidigt i morse. Ja, inte dig då. Det var sent. Oj! Nej, han hade lagt ett ägg som man hörde och nu fick jag så att han tappade det så det gick sönder. Så himla deppigt. Det är det, alltså jag hävdar ju att det är människorna som är de riktiga monstren i det här spelet. Ja, det är inte helt uppenbart vad den här har gjort för oss. Vissa är ändå så här att de... Ja, men den här fuckade ju med ditt nya camp. Ja, men tänk om vi byggde camp på hans bakgård. Fast det där är ju hans bo. De går ju till sitt bo för att dö. Ja, det är sant. Vilket också är hemskt. Ja. Nej, men de söker väl bara skydd, antar jag. Eller? Ja. Tröst och skydd. Tröst och skydd. Hoppas att vi ska visa någon form av nåd och lämna dem i fred. Ja, men människan är ju liksom the ultimate predator. Kan följa efter för alltid. Kul, hörni! Ja, muntert spel. Är du, vill du spela Hearthstone? Hearthstone nu, eller? Elisabeth är väl massa så att spela? Min sambo är vassast av oss, men jag vet inte om han är i chatten, det kommer bli pinsamt om han tittar på och sviken på mig. Men vi kan väl prova att köra en arena eller dungeon run. Har du koll på mods och inställningar för något, Anton? För att få det funka med chatten. Inte någon. Inte har du inte läst det? Jag har inte koll på det. Har Tobias koll på det? Jag vet inte. Ingen har koll på det. Jag vet inte vem som är... Nej, det blev en techfråga nu. Det är du som är techgurun. Nej, jag vet inte. Det var ju någon som pratade om att man skulle kunna klicka i Twitch för att... Det var ju en grej. Jag har aldrig streamat det. Nej, i och för sig. Ja, det är någon slags add-on. Men jag vet inte heller hur. Hörrni, kommunikationen internt. Ja. Det kan vi jobba på. Men det är teambuilding idag. Men vadå, går det på tid att välja kort? Inte i arenan, nej. Du kan hoppa ur och då göra då kan man ju låta chatten... Ja, folk kan bara skriva 1, 2 eller 3. Ja, så kan vi göra. Så kan vi göra.
Low-tech-lösningen. Hur länge jag har varit i gänget? Jag har varit här i, ja, hur många timmar nu? Liksom. Jag är ju nyast och färskast. Ja, det här är ditt första officiella framträdande. Ja, det kan man säga. Jag var med och blev fotograferad tidigare i veckan. Ja, det är väl typ det. Våra fina pressbilder. Vi ser så jävla hårda ut. Very badass. Det var någon som sa att vi ser ut som att vi kommer mörda er i PUBG om en kvart. Liksom. Det är ju exakt det som hände. Ja, det var det vi strävade efter. Oj, oj, oj. Men vad dricker du för någonting? Vitaminvatten. Mm. Vet inte om det har några hälsofördelar, men det är gott. Jag ska spara åt Tobias här. Gör det så han kan fortsätta. Du tror att han kommer göra det? Mycket. Men, nej, okej.